Whoop! Hoppas jag inte på några hörlurar. Torsdag den 1 juni. 1 juni idag. Whoop, whoop. Kul ju. Vi får en liten applåd. Tack, tack. 17.30, börsen är stängd. Och vi ska se hur ser det ut på börsen idag. Det vet säkert du som tittar. Vi ska klicka över till min skärmdelning. Börsen är upp idag. 0,8%. Och i min snygga thumbnail som jag gjorde, extremt känslomässig, så visade jag ju SBB, Hexatronic och Embracer som har fallit extremt mycket det här året. Jag har fått ett litet smäck på fingrarna därifrån. Och ifall det är så att du nu då tittar på mig här, jag ser att jag redan fått en tumme ner, så det är kanske någon stackare som sitter på de här innehaven. Men var inte så ledsen, jag lider också utav nedgångarna. Så men hälsa i alla fall, skriv gärna hej i chatten och bekräfta att jag hörs och syns. Så jag tänker väl att idag så ska vi liksom snacka lite olika aktier och ja, vi kan bena ut lite frågor. Och jag vill jättegärna liksom bjuda in dig som är med och tittar här att liksom skriv jättegärna i chatten här nedanför och berätta hur det går för dig, vad du tänker, om du äger någon av de här aktierna, vad du har för råd. Ifall det är någon i chatten som ställer en fråga som jag inte hinner svara på, så svara gärna på den, för jag kommer inte hinna att svara på just alla frågor, tyvärr. Men det kommer bli kul. Ljud och bild är bra, skriver Kaos Hydra. Tack så mycket, kung är du. Du får en liten sån här upp, upp, upp. Pannkaka skriver också det. Ser du och hör dig, roligt. Och Emil Karlsson, tjena mackan, läget med dig, hinner nog med en timme idag innan träning. Kung är du, äkta bicke, langa den, snyggt. Ligma, tjena Marcus, det var inte igår, trevligt att se dig med, Ligma. Och Kat också, Tudlu, Gustav också, härligt. Nils Björk, tjena kingen. Ja men det är fint, riktigt roligt. Och Ville och Bruggmaestro som var först. Kung Brugge som har varit medlem riktigt länge, riktigt uppskattat. Vad tror du om mina Starbreeze-aktier, nyemission nu? Ja, Starbreeze har inte gått någon vidare direkt. Men vi kan väl börja med att beta av de här aktierna som jag har lagt i thumbnailen. För jag tänker att där det stormar mest just nu, det är ju SBB. Och ja, vad ska vi göra? Vi kanske kan bara säga det liksom. Äger du SBB? Skriv det i chatten nu. Jag själv, jag har ju ägt SBB men inte längre. Det är nämligen så att för, vad var det, kanske ett halvår sedan, här någonstans sålde jag SBB. Jag köpte på toppen och sålde den här någonstans. Och det kändes ju väldigt tråkigt när den väl studsade upp. Vi får lite svar här i chatten sen nu då. Väldigt roligt att se. Mark skriver nej. Ville, tyvärr ja, antar jag. Nolle, ja. Sando, ja. Sam, ja. Boom, tack så mycket för subben, Pringleships. Finns det någon som inte äger SBB, skriver Ala. Ja, det är en bra fråga. Så ni som äger SBB, skriv jättegärna varför ni äger SBB och varför ni fortfarande äger SBB. Vi har ju sett här nu att en del faktiskt har börjat att sälja av. Och idag så såg vi en jäkla svängig kurs faktiskt ner till, jag vet inte hur lågt vi var ner från start, om det var minus 5 eller någonting, för den här brukar inte stämma. Upp till liksom, vi var på nollan tror jag, stänger på minus 1%, så väldigt rörigt. Och om vi tittar på aktieägarna, ska se om jag kan zooma ut lite här nu så att man ser. Så ser vi här att sen 2020 så har vi haft en ordentlig gång bland aktieägarna, hos Avanza i alla fall, på SBB. Men nu från april så har det faktiskt börjat trenda neråt. Så det är lite intressant att se. Och då ska vi se i chatten vad ni har. Förlåt mig, jag ska ta lite vatten. Aldrig ägt och inte planerat inom närmsta framtiden. Tror att den kommer gå uppåt snart, skriver Ishockeykoll. Tror på SBB. Jonas, ja, minsta innehavet. Jag köpte den bland den första jag gjorde när jag började med aktier. Hängde med på hypen utan någon helst analys. Och ni som äger SBB får jättegärna skriva. Är det liksom största innehavet, minsta innehavet? Hur stor del av portföljen är det? Det är ganska intressant att veta. Vi kan ju göra en mentimeter sen. Jag har faktiskt den fliken uppe. Då körde vi ju för några dagar sedan. Mille Kingen är inne i chatten. Härligt, roligt att se. Och Julian med, fortfarande medlem. Tack, det uppskattas verkligen. Herregud. Ja, men riktigt skoj.
Kaos Hydra, jag sålde mina 500 SBB igår på 3,84. Ja, för de som inte är med på Discord-servern så delade ju Hydra med sig. Och det är tacksamt att du delar med dig av det. Det är tyvärr tråkigt att ta en förlust, men ibland så kan det vara nyttigt att göra det. Även om man kanske, låt säga, har en förlust och att aktien sen studsar upp, precis som det var för mig då. Precis som jag berättade här, att jag sålde ju här i höstas någon gång och sen studsade den upp och då fick jag ju dåligt samvete. Har jag gjort någonting fel här nu? Men då är det bara att gå vidare, lära sig utav läxan, gå vidare, sätt pengarna någon annanstans istället. Det var för krångligt för mig. Jag förstod inte riktigt vad jag höll på med och då så är det bättre att bara liksom foka på det. Jag vet inte om någon följer Felix Nordqvist livestreams, men jag har märkt att han pratar mycket mindre än mig. Han sitter tyst ibland. Jag ska nog beakta tystnaden och inte prata ihjäl er. Shit, vi är 170 personer som tittar redan. Ja, riktigt kul. Vi har en hater som har dislikat och vi har 23 likes. Alltså det är uppskattat. Julian skriver här, en av mina mindre innehav för min del. Okej. Samuel, minsta innehavet, ville casha in på utdelning, men ja. Ja, det var inte så kul. Och för den som inte känner till det då så var det ju så att Batljan gick ju in och... Eller, han var ju med upp i sista kväll och sa det att vi ska höja utdelningen 100 år i rad. Men det blev inte så. Nej. Utan det blev indragen utdelning. Och för den som inte känner till det då så var det ju så att man skulle göra en ny emission. Man skulle ta in mer pengar och liksom få liv i bolaget. Få det på fötter igen. Man har ju väldigt dyra lån som ligger och kostar pengar. Och den gick ju inte så bra det heller. Och sen nu så är det ju en jäkla massa... Hets då. Vad är det som sker? Jo, men obligationerna, det vill säga det sättet som de har tagit in pengar på. De har ju fallit i värde en hel del. Och det som man inte kanske känner till, det är ju att obligationsägare, de har högre rättighet än aktieägare ifall det är så då att man skulle, vad ska man säga, ifall det blir konkurs till exempel i SBB. Ja, men då har ju obligationsägarna större rätt till tillgångarna än vad aktieägarna har. Det här är inte min, jag är inte expert på det här, så jag kan inte det. Men de har en större makt i alla fall. Och nu så är det ju lite hets då kring vad som händer med obligationerna och så vidare. Sommarsnå och Jakob är med mig också. God kväll, hoppas det är bra med dig. Kul att se dig, trevligt. Arne Fagerström, cirka 4% av min portfölj gav 3,60, skriver han. Ja, det var ju ett lågt gav. Härligt, men vi får väl hoppas på att det vänder för er stackare som äger och får vara med om den här nedåtresan. Sandro säger, nej det är bra att du pratar på hela tiden, fortsätt med det du gör. Tack, jag ska försöka så länge som rösten håller, men jag har med en kopp vatten här nu så. Så vi ser hur det går. Kolla insiderdata för SBB, ja men jag kan se vad jag kan hitta. Så vi betar av lite frågor på SBB först. Insiderdata. Jag har ju ingen sån Rocket Science insiderlista, utan jag brukar gå in på de här gratisvarianterna då. Och då har vi den här sidan som heter Inside Voice. Den är rätt soft. För då kan man se både blankning och insynsköp. Och tittar vi year to date. SBB har ju varit extremt blankat under en lång tid. Och då ser vi att blankningen från årsskiftet har gått ifrån drygt 12% upp till 20%. Ja, och den har avtagit lite grann och sen kommit tillbaka igen. Så där har det ju fortsatt uppåt då. Och det har ju varit väldigt mycket sånt i SBB att man hatar blankarna och det är blankarnas fel och hej och hå. Men sen så ska vi se insynshandeln då. Här ser vi. Och då ser vi avyttring. Det här är ju försäljningar då va? 25 maj ser vi att några har sålt. Eva-Lotta Strid har också sålt. Och sen ser vi några som har förvärvat. Så det är lite blandad mix här. Förvärv ifrån Lennart Schuss, styrelseordförande. Vice vd, förvärv. Så det är mixat här, väldigt blandat. Och frågan är ju då ifall de här insynsköpen är av signalvärde. Det vill säga att man gör det lite mer för det ska se bra ut. Eller för att det faktiskt är för att man tror på det. För att det är ju så att SBB har ett problem just nu. Så är det.
spekulera i att bankerna inte vill förlora pengar så min uppsida är god i SBB. Ja, det kan absolut vara så. Men frågan är, man kommer behöva ta in pengar för att göra sig av med de här skulderna. Vad kommer ske egentligen? Hur pass långt kommer det kunna gå egentligen? Är ju frågan. Ja, är det några frågor om SBB så släng iväg dem nu. Annars så går vi över till nästa bolag tänker jag. Och sen tar vi lite spontana frågor framöver. 200 tittare nu. Tack så mycket för det. Vi får en liten applåd tycker jag. Så mina personliga åsikter kan jag ju ta innan jag väntar på att frågorna ska hagla in. Det är ju att SBB, ja, Batljan som alla säger, karismatisk, charmig, lätt att tycka om när han pratar gott om det, men också lätt att tycka om när aktiekursen går uppåt. Det var ju här någonstans som jag handlade på mig och kände att vad fan är det jag går miste om här nu? Det är ju liksom, man fick ju en FOMO helt enkelt. Och jag kan nog tro att ganska många som tittar här fick samma sak. Kände att, ja, det är ju någonting som jag går miste om här. Jag förstår kanske inte riktigt, men jag köper det för att skiten går upp. Så jag kommer inte ihåg vem investeraren är som säger det, men I own the sucker because the sucker is going up. Ett quote i Market Makers-podden. Niklas som var med i förra livestreamen har det i sitt intro. Mycket bra citat. Och sen börjar det falla. Kommer in blankare och skriker på liksom vad som är fel i bolaget och sånt där. Och sen rasar det. Så mina tankar är att jag tycker det är för krångligt. Jag tycker att det är för mycket skulder. Och därav så håller jag mig borta helt enkelt. Det känns inte som att man kan ta Ilja på allvar längre. Man vet inte riktigt vad han har i pipelinen. Han är lite för finansiellt kreativ enligt mig. Och därav så håller jag mig ifrån det. Tycker du SBB kan noteras? Vad är konsekvensen på aktieägare? Jag hänger inte riktigt med på frågan. De är ju börsnoterade. Jag vet inte om du kanske frågar om de ska avnoteras. Så, vad heter det? Uppdatera gärna din fråga. Peter Lynch, ja. Stämmer nog, Jakob. Stämmer bra. Tack, Kat. Ja. Så konstigt att de inte har börjat sälja bostäder. Jag för mig att de har sålt lite. Men det jag tror att de försöker göra... Det är att de försöker paketera ihop så mycket fastigheter som möjligt. Man brukar ju säga fastighetsbestånd. Det vill säga den här fastigheten som jag sitter i, den ägs utav Castellum. Och Castellum är ju, de har ju väldigt många fastigheter. Men låt säga att de inte vill sälja bara det här huset. Utan när de vill sälja hus så kanske de vill sälja liksom flera olika fastighetsområden i en stad till exempel. Så att man kanske inte vill göra en affär på, säg, 100 miljoner. Utan man kanske vill sälja ett helt område eller en hel klump med fastigheter för, låt säga, 2 miljarder. Och de affärerna tar ju längre tid. Så det är väl det som är grejen då, som de kanske har försökt. Men eftersom att många känner till att SBB är pressade så har ju den motparten i förhandlingen en fördel. Eftersom att de vet att SBB är hårt pressade. De behöver pengar och ja, det är ju kris helt enkelt. Quizmo, som du säger, lätt att gilla vd när bolaget går som tåget. Tycker det är fantastiskt tråkigt att så många förlorat pengar, men belåningsgraden borde folk ha sett som en varningsflagga. Jag håller helt med dig. Det här blir en tuff läxa för ganska många tror jag att lära sig. Att hålla bättre koll på belåningsgraden då. Men så är det. Neoxime försöker kolla kapp med 2x speed, har kvar SBB, ingen idé att sälja nu känner jag, brukade månadsköpa, borde kanske sålt, men nu åker jag med, hissar ner hela vägen ner till bottenvåningen, bagholder. Men då vill jag ställa en fråga till dig, varför är det så, och den frågan ställer jag öppet för det är även en fråga till mig, varför är det så att man vill åka med hissen ner? Jag gjorde ju det med Sinch till exempel, satt med hela vägen ner tills att jag gick back och sen faktiskt tog jag stoppen och sålde med förlust. Ni hade kunnat göra så mycket pengar som jag aldrig har tjänat i hela mitt liv. Så ja, det är ju galet att man beter sig så. Men det är en öppen fråga. Nu är jag här, Mackan. Tjena Brugge, välkommen tillbaks. Tack för det. Jämta mot. Ilja är för mycket hustler. Sosse men sålde ut hälften av sin skolportfölj till amerikanska riskkapitalister. Ja, det är svårt det där. Man vet inte riktigt vart man har personen kanske. Ilja är ju jävligt skarp. Han är en duktig förhandlare. Men frågan är hur han ska klara sig ur den här situationen nu.
Komiskt också att du har Olof Palme som profilbild och Emil där. Läxa från SB, lite aldrig på en sosse. Ja, vi får se vad som sker. Absolut, tycker bara att de tappar mer och mer makt ju längre de väntar på att sälja bostäder. Ja, jag håller helt med dig. Allt eftersom att kursen bara faller och faller så blir det ju tuffare och tuffare. 225 pers inne nu. Det är snart rekord tror jag. Undrar om vi kommer upp i 300 pers. Ja, det hade varit roligt att se faktiskt. Och redan 40 likes med. Riktigt uppskattat. Okej, men vi kanske gör så. Ni kanske är lite trötta på SBB nu. Så att vi går vidare en kvart in redan. Vi hoppar vidare till Embracer kanske. Bränner av den en snabbis. Och Embracer då. De har ju då i år haft en ordentlig nedgång. Uff, tack så mycket Detras för prenumerationen. Så för den som inte känner till Embracer, kanske inte är, nej men det är inte lika många aktieägare även om det är en hel del. 112 000 på Avanza jämfört med 200 000 i SBB. Embracer är ju ett spelbolag. Lars Wingefors, vi kanske ska googla upp han så att ni får lite klippbilder så blir det lite roligare att titta på. Lars Wingefors, även han en otroligt karismatisk vd. Som brukar ofta öppna sina kvartalsrapporter eller kvartals, vad säger man, snack med another stable quarter. Så många stabila kvartal, förutom det här kvartalet. Det som hände i det här kvartalet var att de försökte få till en deal. De försökte att sälja en stor del utav deras spelportfölj. Vi ska se om vi hittar en fin artikel som går igenom detta. På DI kanske. 20 miljarder gick upp i rök på Embracers nattsvarta onsdag. Då både en vinstprognos och ett viktigt avtal som bolaget utlovat gick om intet. Så man har alltså gått ut i marknaden och sagt, eller liksom lagt med det i sin prognos att man ska tjäna si och så mycket pengar. Då har man alltså, vad ska man säga, räknat med att den här dealen ska gå i hamn. Och det gjorde den inte. Och man var extremt besviken i sin kvartalsrapport. Lars var bedrövad. Tack så mycket Paranoia för subscriben. Så man var extremt, han såg extremt trött ut. Jag ska se om jag kan hitta den. Lars Wingefors intervju som Albin Kjellberg gjorde här. Och han har ju faktiskt ett förflutet där han har gått ifrån pissrik till punk. Och nu pissrik igen. Och som vi ser här, alltså han var helt bedrövad i den här intervjun. Och han sa ju det liksom att han har spenderat halva sitt liv på den här dealen. Han hade säkert inte sovit mycket till den här dagen. Och jag tycker lite synd om honom. Men jag lider också med alla aktieägare som fick vara med om att aktien föll. Jag vet inte hur mycket det var. Var det så mycket som... Var det 30% var det? Ja, det var galet i alla fall. Det föll otroligt mycket. Sen dess så har den faktiskt återhämtat sig lite grann. Det är, när man har kollat på olika scanners, det finns vissa på Twitter som sitter och kollar på vart han är i sitt privatjet och hej och hå. Då har man sett att han har flugit till Saudi. Och det är ju Saudiaraber som äger en stor del av Embracer. Som heter Savvy Gaming Group. Savvy Gaming Group, det är alltså en del av Saudiarabien. Och det är lite kontroversiellt här ifall man tycker då att ja, men så här, saudiska oljepengar hamnar i värdnad, alltså Embracer Group. Men då är det ju vissa som spekulerar i att han kanske försöker att åka dit och få en investering eller liknande. Sälja av någonting, kanske. Och jag tror det är därför som aktien har studsat upp så mycket. Själv så har jag fått frågan ett par gånger också. Är jag intresserad av Embracer? Nej. Varför? Därför att det är lite för krångligt även här. Man köper upp mycket bolag, svårt att räkna på. Ingenting som intresserar mig. Okej, chatten. Kom igen nu. Vakna till liv. Äger du Embracer? Hur mycket är det utav portföljen? Är det någonting som du tror på? Har du sålt den? Har du köpt den? Berätta. Berätta jättegärna ifall det är någon i chatten som har Embracer. Jag såg någon här. Green Tree. Jag köpte några Embracer långa mini futures som har stigit idag. Snyggt. Kung är du. Du får en sån. Boom. Jag rekommenderar inte hävstångsprodukter till allmänheten här inne. Men en vinst är en vinst. Så jag hoppas att du gjorde vinst. Miblick. Jag köpte Embracer på 50 spänn.
köpte mer på 21. Ja, men det var ju fint att du köpte på 21 i alla fall. 50 spänn, lite tung. Svårt, svårt där. Och just det, för den sakens skull så kan man ju använda den här kalkylatorn som jag har byggt. Jag kan lägga en länk till den i chatten. För den är ganska bra att ha. Så är det så att man har gått på en snedgunga, köpt en aktie och sen så går den ner extremt mycket och man vill räkna ut om jag köper så här många aktier, vad kommer mitt gav bli då? Så har jag byggt en sån här kalkylator, ganska smidigt. Så låt säga här nu att man heter Miblick och man har köpt 100 aktier på 50 spänn. Och så tänker man när aktien går ner till 20 spänn att jag vill dubbla mitt innehav på 20 spänn säger vi. Då kan man bara räkna ut det. Ja, men gör jag det, då kommer mitt gav bli 35. Så att man har koll på det. Så den här är guld att ha. Så sparcash.se/gav är URL:en till den. Så lägg in den i bokmärken och sen så är den ganska nyttig att ha till hands. Okej, okay, då ska vi se. Fremmi köpte Embracer på 40 spänn, såld på 56 tidigare år. Snyggt jobbat. Arti, jag köpte den rasa. Jag fick höra om investeringen på 140 millar. Wow. Quizmo köpte på 80 och 56, såld på 48. Ja, men det var ju bra att du sålde den på 48 då, så att du cut your losses helt enkelt. Så det är ju fint. Lasse har snittat ner sig sen strax efter toppen, bara en liten portfölj av portföljen. Liten del av portföljen, så känns okej. Okay. Fint. Neozyme, bara paradox för mig, ingen Embracer, så den har gått nice än så länge. Ja, jag har ju också bara paradox, fast genom spiltan då, så jag äger ju inte paradoxen indirekt, va? Cat, jag hade en Embracer och köpte det som nybörjare på börsen, sålde till förlust men har lärt mig läxan. Ja, men det är bra. Guld, nu får en liten glockenspil. Pling. Robin V, jag köpte en Embracer på kursen 20,49. 32% upp än så länge. Efter det jag läst och lärt mig om bolaget så hade jag som grundtanke att kursen borde vara kring 30 kronor. Så där kommer jag sälja. Snyggt. Jag gillar verkligen att du har en tanke i alla fall kring liksom en riktkurs som du säger att men här kommer jag sälja på. Så får vi hoppas att du håller dig till det. Ifall det är rätt då. SBB allas minsta innehav nu. Efter detta raset är det inte så konstigt. Nej, men så kan det absolut vara. Dealshad, kul. Embracer har varit mitt största innehav ett tag. Nu är det Hansa som har gått bra senaste tiden. Hansa har ju gått extremt bra. Noje ära. Jag hade Embracer på THQ-tiden. Ja, det var ju the good old days. Det var ju fint då, back in the days. Oj, nu klickar jag fel där. Jag hade några få Embracer som jag sålde tidigare år, men det tror jag bara var 3 stycken eller någonting. Nice. Tjena Krilleboy. Trevligt att se dig. Nils Björk, jag vågar inte gå in i gamingbolag, alldeles för svårt att värdera enligt mig. Jag håller med dig, helt klart. Nu har det varit ganska tufft senaste tiden med spelbolag. Okej, okay. Ska vi hoppa in på nästa bolag? Jag såg att Emil frågade, ska se om jag hittar den. Hur känner du med Hexatronic? En bra fråga. Vi klickar oss in, vi lämnar Embracer-träsket, for now i alla fall. Och sen så kollar vi på Hexatronic. Hexatronic finns fortfarande i min portfölj. Jag har eventuellt gjort en del handel i Hexatronic. Kan inte svara på om jag har köpt eller sålt. För det är en exklusiv funktion för medlemmar. I nästa video kommer jag eventuellt att visa upp detta. Denna transaktion. Så. Men Hexatronic, vad har hänt här då? Jo, nämligen så kom man med en bra rapport. Jag har ju gjort en video på det på min kanal. Ska vi se om vi hittar den. För den som inte känner till det så gjorde jag ju en... Nu ska vi se om vi hittar den. Där! Q1-rapporten. Mina tankar om aktien och hur jag agerar. Det var en bra rapport. Det var, jag vet inte när det var som rapporten kom. 27 april kan det stämma. I år, här någonstans. Den började ju falla lite inför rapporten. Och då kan jag misstänka, det var ju också väldigt många som började blanka Hexatronic. Vi kan gå in och kolla på den. Vi ska se, vi kan ta upp den här, ja.
Precis. Insidevoice.se är bra liten sida för det. Så söker vi på Hexatronic. Här har vi den. Och då kan vi se då blankarna. Återigen, year to date kollar vi. Från årsskiftet så gick blankningen, jag vet inte om man ska kolla på aggregerad eller blankning, men jag tror att jag kör aggregerad. Från 3% gick den extremt mycket inför rapporten upp till 10%. Nu på hela 14% har kommit ner lite grann. Och då var det många som misstänkte eftersom att deras konkurrent Clearfield i USA kom med en ganska dålig rapport. Sen kom Hexatronic med en bra rapport istället och guida för att nej, men det är inget fel på vår verksamhet. Vi har inga likheter med Clearfield på samma sätt om man säger. De har olika affärsområden inom fiber då. Och det har kommit en hel del insiderköp. Om vi tittar här så ser vi att vi har i princip bara förvärv. Det vill säga att de insiders i Hexatronic har köpt. Sen kom den här frassemannen på Twitter, Fraser. Och vi ska se om vi hittar han, Fraser Perring. Han borde ju dyka upp. Ja, en snubbe känd för att ha blankat SBB. Och gick ut och hetsade om Hexatronic. Och sa att det var riktigt dåliga förvärv och liknande. Och man kom ut då med en rad med tweets. Där man sa att, ja, vi ska se om vi hittar dem. Så, och sen så aim honesty, borde vi väl hitta dem. Topp. Här någonstans. Kan vi väl hitta den kanske? Nej, jag vet inte om vi hittar tråden. Men han snackar i alla fall om att ja, men förvärven är dåliga och hej och hå. Och man hade kommit med en liten notis som man gav DI. Så samtidigt som DI släppte, eller samtidigt som Fraser släppte PM då om att man blankar Hexatronic, så kom också DI ut med en kommentar kring den här blanka rapporten. Men det finns ingen blanka rapport ute än så länge. DI har själva sagt att den är ganska svag. Alltså, vad ska man säga, detaljerna kring den här blanka rapporten då. Så ingen har sett kompletta blanka rapporten än. Om man går in på, vad heter de nu igen? Viceroy Research. Om man går in på deras hemsida och kollar deras rapporter så har de inte släppt den än. Men han har sagt, Mr. Fraser Perring, att han ska släppa den här blanka rapporten, eller en rad tweets har han sagt att han ska släppa i veckan eller nästa vecka eller någonting. Så vi får väl se vad som händer då. Då kan jag spontant tänka att kursen kan falla en hel del på det. Så vi får väl se vad som sker. Men jag tror, i mina tankar, eftersom du frågar vad jag känner, det är att Hexatronic är det solidaste caset om man jämför med de olika bolag som han har gått in och blankat i alla fall. Så, nu har jag snurrat iväg och chatten har sprutat med kommentarer. Så vi ska se. Ni som hänger i chatten, skriv jättegärna om just du äger Hexatronic. Kat skriver här, jag tror på Hexatronic så jag hoppas att det reder sig. Har vi något mer, någon mer info kring Hexan? Vi får väl vänta så kommer det väl rassla in lite kommentarer kring det. Vad, hur många som äger Hexatronic och hur det ser ut helt enkelt. Ska vi se om det rasslar in någonting. Anyways, så kan vi ju klicka in här så kan man se publications på Viceroy. Klickar man på publications så ser vi att det finns samhällsbyggnadsbolaget, alltså SBB. Men vi ser ingenting om Hexatronic. Så att de har inte kommit med någonting mer än några fattiga tweets. Så får vi se vem som får rätt. Jamtamot, jag tycker inte det är värt att ta striden mot blankarna Hexatronic då uppsidan är för liten. Jag tror att marginalerna kommer pressas påtagligt framöver. Bra insikt där faktiskt. Jag håller med dig om att det kan komma att bli tufft framöver. Men samtidigt så visar de ändå på en imponerande tillväxt fortfarande. Tack så mycket Mr. Jonis för prenumerationen. Hexatronic producerar inga kassaflöden, det är det Viceroy inte gillar. Nej men precis. Fraser Perring påtalar ju då det fria kassaflödet, free cash flow, att den är låg. Men då har ju vdn sagt det att deras kassaflöde är inget problem med eftersom att man binder kapital, eftersom att man växer så mycket då. Och det är deras svar på det helt enkelt. Äger inte Hexatronic, bara döda fiskar flyter med strömmen. Snyggt.
Stay Humble fråga. Kollade på insynshandel. Vad betyder det när det står lösen, ökning, minskning, utbyte, ökning, minskning, tilldelning och så vidare? Jag misstänker att det har med optioner att göra. Så att man har fått optioner, det betyder då om man är personal så brukar man få teckningsoptioner för att i framtiden kunna teckna aktier till ett visst pris. Kan vi se om vi hittar några här. Teckning. Vad var det stod? Lösen. Lösen. Har vi en lösen? Lösen ökning och lösen minskning står det här. Ja, men det antar jag väl då har att göra med att man har löst in sina personaloptioner mot aktier. Helt enkelt. Vi ser att det är en ganska låg kurs här också. 12,60. Och det kan ju då betyda att i framtiden, några år framåt, så får man rätten att köpa aktier för ett rabatterat, inte ett rabatterat pris, men ett framtida pris. Sen beror det ju på vad aktien står i då. Bolaget har väl till och med uppdaterat sitt marginalmål till under nuvarande marginal om jag minns rätt. Bolaget, alltså Hexatronic, gick ut och höjde upp sina mål, om det var förra rapporten har jag för mig, så att man har justerat upp sina framtida mål. Och som du säger så kan det ju vara så att när man har lite för höga prognoser och man kommer in under prognoserna så kan det vara ett problem för aktiekursen. Men den har också handlats ner till en ganska billig värdering om man ser till 2023 då. Nu har jag fortfarande inte betalt för mitt börsdata, men man kan få lite bra insights ändå. Som vi ser här så vinstmarginalen ökade ju då till 12,3%. Vinst per aktie ökar också, vilket är fint. Och PE 15 handlas till just nu. Har handlats till, jag tror snarare att den handlas kanske mer åt PE 18, PE 19 hållet någonstans. Och tillväxten ser ju väldigt dålig ut i Sverige. Men däremot i USA, vi ska se om vi hittar här. Här ser vi tillväxten då bland de olika länderna. Och då ser vi att Sverige har inte en så imponerande tillväxt. De har ju vuxit med historiskt kanske 50-100%. Men Nordamerika är ju det som växer bäst, 73%. Och vad vi har sett är ju då att den organiska tillväxten har mattats av lite grann. Men samtidigt ser ändå hyfsat tryggt ut tycker jag väl ändå. Jakob Sundberg äger inte Hexatronic men fundamentala ser jättebra ut. Vänta på att den slår i SMA 200. Sen är jag där. Härligt. Och jag håller med dig. Fundamentala ser bra ut om man tittar bakåt. Nu gör jag så men det blir ju åt det hållet för er. Så tittar man bakåt så ser det bra ut. Men framåt är ju frågan hur det kommer gå för Hexatronic. Om det är så att tillväxten kommer falla så kan det ju vara så att de får sig en liten cinch-slagning. Robin, Hexatronic är mitt näst största innehav, för tillfället nere 18%. Hade gärna köpt mer om det inte var så stor del av min portfölj. Tror det kommer fortsätta växa många år framöver, branschen är ung. Precis som du säger så är ju fibertäckningen i Tyskland och USA, jag tror den är under 20%. Medan i Sverige så har vi en fibertäckning uppåt 90%, om inte mer än så. Vissa områden till och med 100%. Så här har vi ju liksom byggt ut så mycket som det går. Men däremot så är det ju inte bara till hushåll som man bygger fiber till, utan också så är det ju företag som behöver. De har också gått in i någonting som kallas, vad är det de säger nu igen? Rough environment tror jag det heter. Vilket betyder att man sätter kablar under, alltså på, i havet. Till exempelvis, vad kan det vara? Oljeplattformar, I don't know. Men energi, ja. Energitillverkare och sånt. De behöver ju också fiber dit. Men om Hexatronics tillväxt avtar så har de ju bundit kapital till det. Det är ju en risk. Absolut. Så Malcolm köpte Hexatronic förra året för 99,68, såld på 122. Jättenöjd med det, även fast aktien gick upp till 160 efteråt. Men nu är det kanske bra att börja snitta in sig igen i frågan. Ja, vem vet, det kanske är så. Men vi får väl se vad blankarna lyckas komma fram till, om det är så att blankarna får rätt eller inte. Det är ju en fråga som vi frågar oss. Men oavsett, en vinst är en vinst. Så du får en liten sån här. Fan, det var fel tuta. Den får du. Kung är du. Mm.
Quizmo, jag köpte Håtrå på 96-86-74 off 67. Jag tror inte att Weiser har så mycket att komma med. Att kollegan i USA har presterat dåligt tycker jag inte behöver vara negativt för Håtrå. Nej, men precis. Det behöver inte vara så. Men det kan vara någonting som... det kan vara så. Att det blir i alla fall en liten avmattning. Det, kan ju, det är väl också sunt att tänka i de banorna. Att det kan förmodligen... Det kommer förmodligen inte växa lika snabbt som förut. Men fibern måste ju ändå byggas ut. Speciellt i Tyskland, USA, Australien och så vidare. Men det kan ju vara 10 år tills dess. Nils Björk, intressant hur volatil börsen kan vara. Uppenbart att Weiser enbart vill tjäna pengar. Hexatronic är ett mycket fint bolag enligt mig. Oinvesterbart, seriöst. Ja, jag håller helt med dig där. Jag tycker inte att det är oinvesterbart. Det är ett mycket fint bolag. Frågan är väl då siffrorna. Jag är ju inte någon rocket scientist när det kommer till fundamental analys och hur bolagssiffror ser ut och så där. Så ja, men lite svårt att veta för den som inte är helt insatt. Jamtamot kommenterar också. Hexatronic är dock ett väldigt fint bolag. Viktigt för småsparare att zooma ut lite i grafen och inte vara för grinig över att kurserna fallit i år. Nej, men så är det ju. Hexatronic har ju haft en extremt fin resa om vi kikar på lite längre sikt, va? Och de har också haft såna här tider. Jag kommer ihåg för många år sedan. Då var det ett återkommande fråga. Kommer inte 5G slå ut fiber och så vidare? Men för att kunna bygga 5G så måste du bygga fiber också. Fram till masterna då. Så fiber gynnas av att 5G växer med. Och det har varit en trevlig resa i Hexatronic. Men det man får tänka på är att allt eftersom att företaget blir större så minskar ju uppsidan också. Man kan ju inte växa hur länge som helst. Man kan inte bli hur stora som helst. Värderingen har varit extremt hög om vi ser på topparna här. Och det är ju någonting som jag helt blev fartblind för. Uppe på 160 spänn när man hade hybris liksom. Och jag vet inte vad det värderades till, men det var dyrt i alla fall. P50, P100 tror jag säkert att det handlades till. Och växer de bara 20% per år så ska de ju kanske inte handlas till P50, P100. Så det är väl det som är frågan då. Okej, 38 minuter in och vi har bränt av SBB, vi har bränt av Embracer, vi har bränt av Hexatronic. Vad tror ni om att köra lite disco och kanske bränna av mentimetern? Så vi kör lite disco. Jag känner att jag behöver lite musik. Ska vi se om vi kan få upp volymen lite på den så att det hörs någonting. Där har vi lite disco. Och då tänker jag att vi ska helt enkelt gå in och kolla på mina gamla mentimetrar. För jag tycker att det fanns en hel del rolig insights där för den som inte var med då. Jag tror att det här var 2 livestreams sen. Och just det, för den som inte känner till så kör jag alltså livestream varannan vecka nu. Alltså varannan torsdag. Men då ställer jag den här frågan. Vilket är ditt bästa case just nu? Och då fick vi ganska mycket spridna bitar här. Men en stor del var Betsson. Kan ju gå in och kika hur Betsson såg ut. Fan, det hade varit kul att se när vi körde de här. Men jag kommer inte ihåg. Någon annan kanske får hjälpa mig att kolla upp det. Men Betsson, vad kan det ha varit? Kan det ha varit en månad sen? 2 månader sen? Någonting sånt. Och för de som svarade Betsson då så har det ju varit en bra resa. Plus 17% i alla fall. Så gött. Vad har vi mer? Saab var en stor... ett stort svar. Och där lite sämre. Inte gått lika bra. Under en kort tid, ja. Men i år så har ju Saab presterat riktigt bra. Så det är roligt att se. Vad har vi mer då? Hexatronic var också ganska stor. Nibe. Vilken ska vi ta? New Wave har vi inte kollat på. Det vet jag att Brugge gillar. Brugge är ett stort fan av Torsten. På 3 månader, ja, det gick ju ner en hel del här. Men sen kom Torsten Jansson in och köpte aktier för jag vet inte hur mycket, både igår och idag. Han köpte för 25 miljoner lite drygt igår. Och idag har han köpt för ytterligare 5 miljoner. Ja, så över 30 mil har han handlat aktier för. Och det har ju fått kursen att springa iväg, studsa upp igen. Och här är ju inte jättefarlig värdering i New Wave faktiskt, P10. Och frågan är ju då, kan de behålla sina marginaler? De har ju haft ganska höga marginaler och det är ju Torsten har ju sagt det, att han tror ju det. Men, en rolig grej till.
Vi avslutar diskot. Och kolla på sämsta casen då. Hur gick det för de sämsta casen som ni påtalade om? Oof! Ligma blev medlem. Kung är du. Tack så mycket för det. Riktig chef. Du får ett hjärta, ett handhjärta. Och sen så får du en horn. Airhorn. Boom! Välkommen som medlem, skriver Emil Brugge med. Tack för det. Uppskattas. Okej. Okay. Så vi kollar på de sämsta casen. SBB. Vi ser Intrum. Hexatronic. Tesla. SBB har ju helt klart varit det bästa bettet på sämsta caset. Har ju inte varit någon vidare senaste 3 månader minus 80%. Herregud. Ja, riktigt köttigt. Soddan kommenterar den New Wave. Historisk värdering på cirka P10. Ja, stämmer bra. Robin V köpte in en liten post på New Wave igår. Kom in på 173,50. Mycket trevligt. Härligt, vad kul. Och nu är den uppe i 188. Riktigt fint. Snyggt jobbat. Okej, sämsta caset. Vad hade vi mer? Intrum hade vi. Där har ju också snackats en hel del om i Discord-servern. Vad har vi där då? Vi har på 3 månader, ja, om den har fallit friskt, en ordentlig nedåt trend här. Tufft. Tufft att veta vart Intrum är på väg. Och om de har väl också en hel del skulder, eller det är ju ett skuldbolag i alla fall, för att det är ju så att de tar ju hand om inkasso bland annat. Fakturaköp och så vidare. Så om det är så att man har en faktura som man glömmer bort att betala, då får man ju först och främst en påminnelse från företaget. Sen kan de skicka det vidare till inkasso och då får man ju en extra avgift där. Och då jobbar ju Intrum för att driva in skulden helt enkelt. Och det har ju varit en tuff resa i Intrum. Så ja, det har varit tufft. Lasse Gura Aktersnurra. Ilja är en riktig skojare. Är det cowboy som är Lasse kanske? Ja, vem vet. Okej, okay. Vad hade vi mer här då? Vi hade så mycket som Tesla. Ska vi se hur den har gått då? Tesla. Ja, det har varit lite si och så med den. Konsolidering, plus minus noll i princip. Jag kommer inte ihåg när vi körde liven direkt, men i år så har ju Tesla gått upp ordentligt mycket. Driacon ligger tungt i Intrum och funderar på att köpa Hexatronic framöver. Intressant. David Samuelsson frågar här. En fråga om Hexatronic. Hur gör de för att få återkommande kunder? Har de någon slags service av något slag? Känns som när de monterat fibern så är Hexatronic klar med sitt. Jag misstänker att de har service, ja. Men så är det ju. Du har ju helt rätt i det. När fibern är lagd så ligger den där. Och då är det ju så att man kanske inte behöver bygga mer. Men däremot så kanske man behöver reparera ifall det har skett någonting. Eller ifall man kanske måste uppgradera eller vill uppgradera kablarna. Jag vet inte. Men helt klart att det ligger en servicedel där. Absolut. Men jag tror inte att den är så stor som att faktiskt lägga fibern då. Det är min misstanke i alla fall. Så. Vi kanske har hittat cowboy på YouTube med. Kul. Okej. Okay. Vi har faktiskt gjort några fler sådana här ju. Jag gjorde ju en till. Vi ska se om vi hittar den andra. Här så gick vi in och kollade på de största innehaven. De största innehaven bland folk var SBB, Investor, Tesla, Evolution. Så vad säger ni om att vi kör en till sån här? Jag undrar om vi kan köra samma igen. Undrar om vi kan göra det. Vi ska se om vi kan få till QR-koden. Så kan vi ju svara på den. Nu ska vi se här. Show QR code. Boom. Och så ska vi se om vi kan zooma in på den. Så skanna den här koden. Och sen så ni som har röstat på den här sen tidigare. Ni får jättegärna hjälpa mig i chatten och säga till om den inte funkar eller någonting. Så kanske vi får slänga upp en ny. Men det hade varit kul att se ifall folket kan hoppa in på den här och rösta. Och då är det ju då, vad är ditt största innehav just nu? Och nu ska vi se, ja men det kom in lite fler röster här. Så då ska vi se ifall den förändras kanske. Och så hoppas vi kanske på att den inte, vad ska vi säga, förändras. Så, eller om den kanske förändras eller om det blir någonting annat. Och att ni inte blir för inspirerade av det som står utan faktiskt skriv det som är ditt största innehav.
Vi var på 73 stycken röster och nu rasslar det in fler. Vi ser att Investor fortfarande är störst. SBB verkar ha krympt lite grann. Så det verkar som att inte allt för många som har, vi ska ta bort Lasses kommentarer nu. You have already voted, sa Niosheim. All right. Och Emil skriver, har ett nytt största innehav, New Wave. Så ni som redan har röstat, ni kanske vill få en ny, så vi kanske ska köra om den. Men vi kan göra det på nästa istället. Annars får ni kanske skriva en kommentar om det har förändrats från förra gången. 50 pers som är inne just nu och röstar, så det är kul. Gött. Nej, vi behöver lite mer disco känner jag. Vi behöver mer disco. Gött. 50 pers som är inne, 109 röster, 110 röster, det växer. Och hoppas att ni hinner med QR-koden här. Ser inte koden skrivs det i Humble. Vi ska se om jag kanske kan zooma in så mycket och se. Så väntar jag några sekunder får vi se ifall du får tag i koden. Sådär ja, 40 pers. Nu sjunker tittarantalet på länken. Men vi håller den här lite till. Så ska vi se ifall fler hoppar in. Största innehavet. Okej, nu scrollar jag ut. Så gör vi så. Vi kanske kan trycka upp den här present. Så gör vi så kanske. Då kanske det är lättare att se. Investor störst. Vi ser en stor del i Spiltan faktiskt. Och då undrar jag om det är aktien Spiltan eller om det är fonden Spiltan. Tesla ser vi som ganska stor också. Intressant, helt klart. Lysa är också ganska stor. Det är kul att se. Jag har ju en länk till Lysa i kommentarsfältet. Så är det så att man inte har testat på Lysa. Undrar om jag fortfarande är inloggad på den. Nej, jag blev utloggad. Jag tänkte ju visa mitt Lysa-innehav sen. Jag kanske kan lösa det. Men den har gått extremt bra, min Lysa-portfölj. Så vi ska se ifall vi kan gå in på den sen. Går det att rösta eftersom det är samma som sist, skriver Soddan. Ja. Jag är inne på en bil så blir det svårt att scanna. Jag svarar på chatten, mitt i Hansa. Ja, tack för den. Nej, men det ser ganska stabilt ut. Ska vi gå till nästa då? Ska vi se. Och här röstade vi ju tidigare då om börsen är högre eller lägre om 2 veckor. Och där var det ju flest som svarade på lägre än högre. Och nu antar jag att ni kommer kunna få rösta om börsen står högre eller lägre om 2 veckor. Så, och jag ser här nu att det är lite olika röster här faktiskt. Det kommer in, men det känns ganska stabilt fortfarande. Vi kanske måste dra upp QR-koden igen. Om inte alla har den. Vi ska se. Så, procent. Där. Okej, det är fortfarande mer som tror på en lägre börs. Ja, det börjar ändå. Det börjar komma upp på högre här nu. Så högre börjar komma i kapp faktiskt. Intressant, intressant. 45 som är inne på mentimetern. Kul. Jag tänker att vi gör så här. Att vi tar och bränner upp en ny mentimeter. Där vi får kommentera olika case tycker jag. Eller vi får skriva in case. Så vi stänger den här nu. Vi ser där att det är fortfarande fler som tror att börsen ska vara lägre än högre. Och OMX står nu i... Vi måste ha någon som antecknar det här alltså. Dutten eller någon annan, skriv ner det här. Börsen står i 22.52, OMX 30 i alla fall. Så får vi se om den står högre eller lägre nästa livestream. Men sen förra gången, nu vet jag inte om det var 2 veckor sedan, jag tror det var en månad sedan, så har den gått plus 1% i alla fall. Så då har de som trott att den gick högre haft rätt. Så det var fler som hade rätt än fel. 50% chans. Okej, men vi slänger upp en ny sån här då. Ska vi se om vi kan göra en ny presentation. Och då kanske vi kan göra så här. New presentation. Och sen så skriver vi... vad ska vi ta för någon? Vi tar en select answer. Var det den jag körde kanske? Och sen så tar vi bort leaderboard. Och sen så skriver vi här på den 2023-06-01 live-undersökning. Och sen så tar vi här. Hur fan döper man den här då? Där har vi den.
Select answer. Tror du börsen står högre eller lägre inom 2 veckor? Och då skriver vi högre och sen så skriver vi lägre. Så. More points. Nej, men det ska ju inte vara några poäng. Show QR code. Så, ska vi se om ni kan komma in i den här nu då. Och sen så ska vi väl ha en... Vad har vi den här Word Cloud? Var är den någonstans? Word Cloud, var är du? Där har vi den. Jag är ju blind. Så. Och då tar vi ditt bästa case. Du har ju valt rätt och fel svar. Jag får fixa det. Ditt bästa case nu. Och sen så tar vi entries N. Och sen så kör vi show QR code. Vi tar bort den här då. Så börjar vi med ditt bästa case bara. Boom. Present. Så. Nu ser vi 13 personer inne. Gutt. Jag vill ha lite mer. Vi kör släng på lite funk. Oj, förlåt. Nu bytte jag skärm helt plötsligt. Vad har vi funken? Så. Boom. Kort SBB. Aconer. Sectra. Hansa. Bear SBB gånger 7. Ditt bästa case nu. Inga hävstagsprodukter är fusk. Barnarbete i Bangladesh. Nej, vad taskigt. Swedbank, Robur Global, Sectra, Castellum. Ingen som riktigt liksom är... Ingen som är i majoriteten då. Ingen unik. Memestock, merch, Twitter. Det var Brugge, 100%. Lagerkrantz. Microsoft, bröderna Johansen. Ja, den är lite svår att stava till. Lindab. Nvidia Evolution. Ja, bara ett svar så har vi ju. Medifast. Jesus Christ alltså. Väldigt spridna. Här har vi... Ja, Sectra börjar växa här lite. Ja. Embracer också. Börjar växa till sig med. Embracer större nu. Tesla också ganska stor. Sectra, Tesla och Embracer. Flat Capital har vi också en hel del. Intressant, intressant. Det var inte jag, haha, måste varit soddan. Ja, roligt är ju. Kul. Nu måste jag bara escapa ut här så att jag hoppas att den fortfarande funkar. Då kör vi en sämsta case då. Kan vi duplicera den här? Och sen så kör vi ditt sämsta case nu. Så. Alltså det som man tror kommer gå sämst framöver. Present. Funkar den eller? Waiting for answers. Ni får hjälpa mig här nu ifall det inte funkar. Jo då, nu kommer det. Tesla, SBB, Ecorub, JM. SAS, Synthetic MR, Marcus Lindberg AB, fuck off. Taskigt. Jag kan säga att det går mot min bästa månad det här året, så att det hoppas vi inte på. M8G, Investor, Episurf, många SBB här, många SBB. SAS, Starbreeze, inte Memestock, merch i alla fall, nej. Lite smygreklam där. Volvo Cars, Starbreeze, M Brunker. Många tummar ner här nu. Taskigt, taskigt. Ja, nej. Okej, 65 pers inne. Det är fler som har skrivit Marcus Lindblad av mig. Vad taskigt. SAS, Investor, Avanza Bank Holding. Fan, får inte säga att Investor ska gå dåligt. Det gillar vi inte. Nej, det har jag svårt för. Ja, men okej. Vi har fått in 44 svar än så länge. Troligt. Okej, men vad säger ni då? Ska vi ta bränna av lite frågor här? Jag kan ju, ja, men jag kan hålla kvar den här nu. Så Leo Bergqvist, vill du kika på MGI? Vi kan se alldeles strax. Vi fick en fråga här. Walid, hej Marcus, är det smart att investera i Avanza Zero och Avanza Global om man bara vill investera i fonder?
Ja, absolut. Det är två jättebra fonder som funkar jättebra. Helt klart. Inga problem alls. Ja, men vad snyggt. Vi har fått in lite svar i alla fall. 50 svar utav 200 tittare. Jag kan tänka mig att ganska många kanske sitter på sin telefon. Det blir inte helt lätt att rösta då helt enkelt. Men vi går väl in och går över helt enkelt till lite vanliga frågor nu då. Nu har vi ju kört i snart en timme och det är 200 pers med redan. Riktigt kul att se. Jämta mot skrivna. Dock väldigt stor uppsida i SBB till Cowboys ryckkurs på 10 spänn. Kul. Jag är 2% upp idag, skriver Brugge. Ja, men härligt. Cash, har du några erfarenheter om tankar om rate-aktier? Ja, jag har ju faktiskt haft den här gamla godingen. Det var ju någon som frågade mig om det förut. Och det var ju Innovative Industrial Properties. Det ska ju vara en rate, en typ cannabis-rate som investerar i fastigheter där man hyr ut det här till cannabis-lokaler då, va? Här står det där. Fonden fokuserar på förvärv, disposition, bla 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 för cannabisindustrin. Och det gick inte så bra där. De kom med en rapport vid årsskiftet och jag sålde väl här någonstans kring $90 har jag för mig. Och det var väl tur det. Jag tror att de har behövt att sänka sin utdelning. Eller? Jag för mig att de kommer behöva göra det i alla fall. Men det var ingen vidare bra upplevelse där. Där torskade jag en hel del pengar. Men sen också så har jag haft den här. Realty Income Corp. Och det är en lite stabilare variant. Som har haft en väldigt stadig utdelning senaste åren. Och sen så för verklighetens skull så borde man kanske lägga till den här då. Så att vi har den blåa linjen är ju helt enkelt med återinvesterad utdelning. Och ja, vad ska man säga kring det då? Nej, men så att det är ju en intressant investering i rates om man vill ha en fin utdelning som tickar på varje kvartal, varje månad. Den här tror jag har månadsvis utdelning. Den som jag hade innan hade ju, nu ska vi få tillbaka mitt lilla fönster här så jag ser vad jag håller på med. Cannabis-raten var ju kvartalsvis utdelning. Den här har ju månadsvis utdelning. Mina tankar spontant om det. Ja, men det är ju, man får ju tänka på att det är utländska aktier. Så du får ju väldigt, eller amerikanska aktier främst som kör det här. Så du får tänka på valutaväxlingen där. Men också då att du har en valutaposition i dollarn. Så om dollarn går starkt så går ju den här, får ju den här medvind med det. Men också åt andra hållet. Dollarn har ju blivit väldigt stark. Och frågan är hur mycket starkare den kommer kunna bli. Quizmo fråga här, eller skrev. Mackan, jag tänkte som svar på din fråga förut. Det är ren psykologi att folk behåller trots nedgång. Man har investerat tid, kapital och troligtvis tjänster i aktien. Sunken cost fallacy. Min vän. Du får en sån här. Extremt bra kommentar. Och någonting som många borde tänka på. Det är tufft det här med psykologin. Jag har ju inte boken här just nu. Men pengars psykologi och Kristoffer Andersson har ju skrivit en hel del böcker om det här också. Psykologi på börsen. Är det så att man äger en aktie och det har gått ner en hel del så brukar de flesta ägaren fortsatt vis till källaren. Och det är ju ganska tufft att vara med på det. Tyvärr. Rai frågar. Nordnet, VS, Avanza, VS, Swedbank. Vilken av dem är bäst? Ja, men kollar man på kortaget. Så är ju Swedbank lite billigare tror jag. Swedbank Courtage. Jag tror att jag har räknat på det här och jag har planerat att göra någon slags jämförelse. Det fina med Swedbank är ju att man behöver inte växla Courtage-klass. Så här är ju faktiskt ibland Swedbank bättre faktiskt. Men det kanske gäller inom vissa summor. Jag har inte riktigt koll på det. Nackdel där, du får inte fritt courtage. Ja, det är ju om du har under 100 000, men då räknas även ditt lönekonto in. På Avanza har man ingen lön, man har oftast inget sparkonto kanske, utan bara investerar i aktiefonder. Och då får man fritt courtage upp till 50 000 på Avanza, fritt courtage upp till 80 000 på Nordnet. På Swedbank gäller det upp till 100 000, men då räknar du också in ditt lönekonto, får man tänka på. Och vem som är bäst? Jag tycker ju att Avanza är enklast att använda.
Men Nordnet funkar exakt lika bra. Swedbank ligger miles efter Avanza och Nordnet. Så det är här som de försöker att liksom locka in kunder då. Men det är lite smaksak det där. Jag tycker att det är enklast att använda sig av Avanza och Nordnet i alla fall. Så är det. Valid ställer en väldigt bra fråga här. Hur brukar du göra för att ta igen dina förluster? Mm. Och här ligger du lite i det här med psykologin då. Och vi pratade väldigt mycket om det här i min förra livestream som jag hade med Niklas. Niklas Aldén. Så om man vill se den så kolla på den här livestreamen. För här pratar vi mycket om att ta förluster. För då var det ju väldigt mycket Hexatronic som var på tapeten. Att leva efter det här med att försöka ta igen förlusterna. Det är ju en fråga om du vill, om du menar att ta igen förlusterna i aktien. Eller om du menar att ta igen den i portföljen. Man vill ju ta igen förlusten i portföljen. Men man ska heller inte försöka jaga att liksom tjäna i kapp pengarna. Utan snarare att komma i kapp och tänka att men på lite längre sikt så kommer jag komma i kapp börsen. Och sen så är det ju en väldigt stor fara att försöka att tjäna tillbaka pengarna inom samma aktie. Till exempel, jag gjorde en förlust i SBB. Och då kan det ofta vara så, när man har tagit förlusten. Vi drar ut den till den här. Så låt säga att jag köpte den här någonstans på 60-70 spänn. Ägde den ner hit. Sålde den här någonstans. Sen går aktien upp igen. Och då kan det vara så att man får FOMO. Man tänker att aktien kommer fortsätta upp. Kanske att man drömmer om att den ska komma upp hit igen. Men det behöver inte vara så att bara för att en aktie har stått i låt säga 70 kronor så kommer den komma tillbaks dit. Utan det kan ju vara som i det här fallet, ja men nu är vi ner på 3 spänn helt plötsligt. Och att jag sålde på 12 spänn, det är ju bara bra. Så en nyckel är att gå vidare ifrån din förlust. Försöka ta igen den i en annan aktie. Att inte liksom fastna i de här tankarna att jag vill tjäna tillbaka pengarna på just det bolaget. Det är lite som att säga att man har haft ett dåligt förhållande med ett ex. Och försöka göra det bättre. Ibland så är det så att man måste gå vidare för att lära sig av sina misstag. Du gör slut med ditt ex och sen så hittar du en ny partner istället. Så får man lära sig av den historien. Det är inte alltid så att man lyckas lösa sina sådana misstag. Kul liten jämförelse där. Gaming Vibes. Miljonär av arv som minderårig. Vad ska jag investera i? Jättebra fråga och jättesvår fråga. Här får du verkligen inte ta det jag säger som någon rådgivning utan här pratar jag mer allmänt. Jag fick ett arv när min kära far gick bort. Då var jag inte minderårig, jag var väl 19 år. Och det var inte ett miljonarv. Det var en femsiffrig summa. Det jag gjorde, jag tror att jag köpte mycket aktier för dem. Men hur man ska tänka när man får en sån här stor summa pengar, det är ju var försiktig. Om det är så att du planerar att investera pengarna, tänk först och främst hur mycket utav arvet vill du investera. Och sen att du inte då, säg att du har fått 1 miljon i arv. Då kanske du planerar att investera, säg 500 000 utav dem. Och sen 500 000 kanske till en bostadsrätt eller någonting. Gå inte in med allt på en gång. Utan tänk istället i sunda tankar. Så att du inte trycker in 100 000 på toppen utav SBB eller liknande. Det är samma sak med investmentbolag och fonder och liknande. Trycker du in för mycket pengar så kommer det vara väldigt tungt att snitta ner dig ifall du går in för tungt. Så kanske snitta in dig med liksom en strategi av att gå in med liksom några tusen lappar nu, några tusen lappar sen, några tusen lappar sen, kanske veckovis, kanske månadsvis eller liknande. Så du sätter upp en plan för det. Så jag skulle säga tack så mycket Ola Erik för prenumerationen. Stor del av pengarna, släng in det på ett sparkonto med ränta. Du har insättningsgaranti upp till 1 miljon. Så få ränta på pengarna där. Det blir en hel del pengar på ett år. Du får idag 3-4% på ett sparkonto med ränta. Det blir fina pengar. Och sen överväg liksom att investera dem i aktier eller aktiefonder. Det beror också på din placeringshorisont såklart. Är det så att du har ett mål att äga dem i 5-10 år så är det ju klockrent liksom. Men som sagt, gå inte in för tungt. Anton Karlsson, vad tycker du om att investera i företag som inte är börsnoterade? Fördelar och nackdelar? Bra fråga. Och jag har faktiskt gjort en artikel, en guide på sparacash.se som heter onoterade aktier. Och det här var lite i härvan när många på Finans Instagram
Jag lägger länk till den här guiden i chatten. När många på Finans Instagram hypade upp såna här onoterade bolag. Jag kommer inte exakt ihåg vad jag skrev, men jag var ganska negativ till det då. Många företag erbjuder privatpersoner på sociala medier att köpa aktier i deras onoterade bolag, men dessa aktier är så kallade onoterade aktier som inte handlas på någon börs. Det här kommer med stora risker, speciellt om du är privatperson och inte har koll på hur de funkar. Så många onoterade aktier förblir onoterade. Och du investerar ju någonting för att du vill tjäna pengar på det. Är det så att företaget fortsätter att vara onoterat? Tack så mycket Mackie för prenumerationen. Fortsätter företaget att vara onoterat under en väldigt lång tid så kommer du ju heller inte kunna komma ur positionen om det inte är så att de blir uppköpt av ett annat företag eller att det finns en annan privatperson som vill köpa dem av dig. En nyckel för att investera i onoterat är ju att hitta ett bolag som är intresserat av att bli börsnoterad i framtiden så att du faktiskt kan komma ur positionen någon gång. Så det här är en väldigt stor risk och man ska egentligen ponera att investerade pengar i onoterat kommer att försvinna eller du kommer liksom inte få tillbaka dem, tycker jag att man ska. Så en onoterad investering som jag har gjort, det är i Savelend som står här bland annat. Där köpte jag aktier när de gjorde en ny emission 2017 tror jag. Men då visste jag att de hade ändå liksom inställningen för att vi ska bli noterade på börsen. Så jag visste att jag kommer kunna komma ur positionen en vacker dag. Men det har inte blivit en bra investering för mig. Jag ligger back sen jag investerade i det bolaget. Så det har blivit en inte jättedålig investering men en ganska dålig jämfört med många andra innehav som jag har. Så man ska ta var eller tänka på liksom risken med onoterat, ta det försiktigt här. Marcus, vissa onoterade finns ganska bra omsättning. Ja, det kan vara så, men det är inte säkert. Så de allra flesta onoterade bolagen så finns det ju ingen omsättning i. Sen finns det ju till exempel Pepins eller Alternativa där du kan handla med aktierna. Så de är ju listade, de är ju ändå noterade fast på en alternativ börs då. Och de här bolagen som du kan handla här, ja men här har du AIK, ishockey, Djurgården hockey, du har Elio. Vad har du mer? Ja, jag känner inte till jättemånga här om jag ska vara helt ärlig. Något vindbolag, de handlas ju oftast kanske en gång i månaden eller liknande. Så då har du en dag eller en viss period under en månad som du kan handla dem på. Så det är lite tufft. Ja. Nils Björk, historiskt sett, har vi sett något liknande SBB förut? Ja, men det har vi ju absolut. Men jag kommer inte på några liksom spontana exempel. Kanske någon i chatten som kan hjälpa mig. Men vi har väl Fermenta... Vad hette det? Fermenta? Fermenta-aktierna. Precis. Och här var det ju då... Här gick det ju helt åt pipsvängen. Jag undrar om man kan hitta någon bild på den. Är det här som är Fermenta? Jag vet inte fasen om det är rätt graf där, men den gick ju till noll i alla fall, så är det ju, och det var ju en riktig scam. Företaget blev känt genom Refat El Saids som köpte bolaget 81, börskomet, den gick ju upp och upp och upp, och sen så kom det ju, dök det ju upp då att ja, han var ju inte någon doktor i biokemi. Och på grund av det så då, ja, och sen så hittar man brister i redovisningen, så fick han avgå som vd och aktien föll och till slut så blev det konkurs. Så de flesta som hade investerat där i förlorade allt. De var snuskigt rika på toppen och sen så blev det liksom konken. Så ja, det blev inget kul. Jaja skriver, jag lärde mig mycket från iGreen. Jag hade förlorat mycket och glömde bort om detta. Nu bestämmer jag att investera i fonder med 4 av 7 i riskklass. Är det också en onoterat bolag kanske? Ja, men vi ser en ordentlig liknande graf här då. 97% sen noteringen. Handlas fortfarande ändå. Ja, det blev ordentlig nedgång där. Så tufft. Inte helt lätt. Men nu tar vi en lite mer positiva grej. 250 personer här nu. Roligt. Ifall det är någon som är ny till livestreamen som vill veta SBB, Hexatronic, Embracer, så är det precis i början av livestreamen. Om ni går tillbaks här nere till början av livestreamen längst bort.
så går vi igenom de tre aktierna allra först i livestreamen. Stors GT, vad tycker du är bäst? Månadssparande eller veckosparande? Jag försöker köra veckospar. Alltså bäst är ju veckospar, absolut. Men det är absolut inte möjligt att göra det för alla. Om man till exempel sparar i fonder så är det lite svårt, för då kan du bara sätta upp ett autogiro på månadsvis. Jag tror att man kan sätta upp flera månadssparande i fonder. Men du, eftersom att det kan svänga ganska mycket på en månad. Om vi kollar på OMX till exempel i år, så ser vi ju bara här på en, ja, men några dagar under en vecka så kan börsen gå ner ganska mycket. Följ med ja, men 6-8% här. Så då kan det vara ganska sunt att man sparar lite mer löpande, om det är så att man har en stor påse pengar som man vill komma in med. För det händer ganska mycket på bara några dagar ibland. Och vi såg ju till exempel covid. Får vi med covid här nu? Nej, det är fan shit, alltså det är mer än 3 år sedan nu. Ja, men covidkraschen, då föll vi ju 11% på en dag. Och sen så återhämtade det sig på bara någon månad. Och då är det ganska sunt att liksom vara aktiv och hålla koll på det, så att man tar vara på dipparna, såklart. Men whatever works for you. Berätta mer om Pepins. Pepins, det är ju en alternativ börs som du kan gå in på och köpa väldigt nischade bolag. Väldigt små bolag är det oftast. Och här kanske det inte är jättehög likviditet. Vi kan ju gå in och kolla på de här. Jag generellt avråder ganska starkt ifrån att investera i hockey, fotbollsföretag. Håll koll på liksom att de går med vinst och liknande. Frilansfinans kan man köpa här. Intressant. Ja, och då ser vi att det är ju ofta ganska slagiga kurser liksom. Spiltan-aktien handlades ju på Pepins ett tag, tills att de ville bli noterade på en riktig börs. Men de handlas ju varje vecka istället nu då. Men de kan du köpa på Avanza. Men det är också väldigt dyrt courtage på den här sidan. Jag vet inte vad det var jag gav. Ja, men här ser man ju courtage. Om det är olika på varje bolag eller om det är samma för alla. 2% minimum, 100 kronor. Så att för att investera det här, ja, men investera minst 10 000 skulle jag väl säga. Slänger du in 1000 kronor så blir det ju liksom 10% i courtageavgift. Och det blir ju ganska stor summa. Då måste du räkna med att du ska tjäna igen det. Elio kanske det är en del som känner till. Ja, men här har ju varit en trevlig resa. Helt klart. Uppe på 450 spänn. För 5 år sedan 200. Ja, så dubblat pengarna. Så, men det är olika det där. Eftersom det är väldigt låg likviditet så kan ju kursen svänga ganska mycket. Så det är ganska hög risk, om man tänker på. Parans liknar också SVB. Får kolla in Parans. Det var ju också ett bolag som håsades en hel del på Twitter, va? 99% back. Oh, fint. Nej, jag lider med dem som äger den här. 5000 stackars aktieägare, snart nästan 6000 på Avanza. Tufft alltså. Ja, man får hålla sig borta ifrån de här bolagen som behöver ta in pengar hela tiden och hej och hå. Crypto Corner. Har vi en ny kryptosnubbe här i chatten. Det är roligt att se. Hur tänker du när du köper aktiefonder med P-tal, omsättning med mer? Jättebra fråga. Spontant så brukar jag väl kika på att om företaget har en tillväxt som ligger runt, vad ska man säga, som inte växer mer än 20% per år. Ja, men då vill jag kanske inte handla det till högre P än P20. Växer de med 100% per år som Hexatronic gjorde, som vi kan se här. Ja, men inte 100%, men närmare det i alla fall. Över 50%. Men då kan det ändå vara okej att köpa en aktie som handlas till P40, P50. Men är det däremot så att de kommer falla då och växer med bara 10-20%, då kommer ju den här multiplen att gå ner, så det får man ju tänka på då. Vi ska se, har jag några kul bevakningslistor här? Aktier under 100 kronor. Hansa till exempel, de har ju vuxit jättebra. Ja, men 30% tillväxt där i omsättning då. 16%, sen 40%, 36%. Handlas till PE21, PE23, det är ju mer rimligt då, får man tänka. De växer med 40% per år. Handlas till P20, ja, men det är en rimlig multipel. Kollar du på bolag, men leta efter aktier som handlas till kanske mellan P10 och P20.
Är det under P10 så är det ganska billigt. Men då får man tänka på att det finns förmodligen en anledning till varför det handlas så lågt. Ta till exempel Byggmax. Ja, den var ju där i listan. Vad dum jag är. Byggmax, ja men byggbranschen just nu är ju ganska tuff. Det är inte så mycket, det byggs inte så mycket. Då vet man att det kommer att komma ner. Och därför så har de en låg värdering. Men då får man ju tänka på att eftersom att vinsten kommer att falla så kommer ju PE bli högre. Och då får man ju tänka på att ja, men då är det ju en anledning till varför aktien handlas så billigt just nu. Det är ju för att marknaden tror att de kanske kommer fortsätta att falla, vinsten alltså. Tittar man då historiskt på Byggmax så ser man att den har handlats till P15, 17, 13, 15. Och då kanske folk tror att vinsten kommer komma ner med 30% eller liknande. Då får man ju göra en beräkning på det. Men generellt så är jag lite för dålig på att göra såna här beräkningar. Så ja, man får ta det som det är. Jag har gått över lite mer till investmentbolag så jag slipper att räkna så mycket. När fyllde du på Hexatronic senast? Det kan jag inte svara på. Det får man kolla om man är medlem. Men ja, så jag kan inte svara på det. vad innebär fondemission gentemot nyemission? Bra fråga faktiskt. Fondemission har jag dålig koll på, men en nyemission betyder ju att man tar in pengar i ett aktiebolag liksom för att man ska köpa upp ett företag eller för att det går dåligt ekonomiskt. Som i Castellum, där var jag med i nyemissionen, tecknade fullt, som jag gjort videos om. Fondemission är väl kanske ett fondbolag som tar in pengar för att investera i deras fonder. Och det kan ju vara till exempel fondbolag som hjälper till exempel Castellum kanske att få in pengar. Då hjälper man med det kapital man har för att investera i deras nyemission eller liknande. Men det kanske är någon i chatten som kan den frågan bättre än mig. Landbergaren är inne här med. Kul att se. Roligt, roligt. På tal om att investera i onoterade aktier finns det en aktie som heter Forge Global som har en plattform för detta. Vad tycker du om en sån aktie istället? Det finns en aktie som heter Forge Global som har en plattform för detta. Okej, det hade jag faktiskt ingen koll på. Vi kan kolla. Forge Global, är det något... Ja, det är ett amerikanskt bolag. Nu måste jag ha en liten slatt vatten här. Och den här aktiekursen har ju inte gått så bra. Men sen vet jag inte hur pass korrekt det här är. Ja, 2022 så... Bara 7 aktieägare på Avanza, så den är ju väldigt okänd den här. Tillhandahåller marknadsplats, infrastruktur, datatjänster och tekniska lösningar för privata marknadsaktörer. Bolagets tjänster gör det möjligt för privata aktieägare att handla med aktier i privata företag. Så det är lite som en onoterad börs här då, antar jag. Generellt så, eller spontant så ser det ju inte ut som att de har gjort jättebra ifrån sig. Och negativt PE visar ju då att de kanske går back, antar jag. I kapital per aktie 1,75. Eget kapital handlas över pris per aktie just nu, så det är ju, ja, frågan vad de har för eget kapital då, vad det värderas till. Men spontant så är jag ju inte så intresserad av en sån här aktie när man ser en sån här graf, så därför håller jag mig borta ifrån det. Ja. Tintin, vad har du för tankar kring Volvos värdering? Bra fråga faktiskt. Vi kan väl kika in på börsdata och se hur det ser ut där. Och då misstänker jag att du syftar på Volvo B som är då lastvagnar. Det är ju inte bilar utan det är ju lastbilar och liknande. Och den här aktien har ju gått ganska bra. Volvo B ska vi kika. Om vi kikar treårsgrafen har den gått om en hyfsat starkt. Jag för mig att det blev en ganska ordentlig resa upp här nu sen årsskiftet, va? Kanske. Ja, lite slaget så. Helt okej okay, utveckling. Inte enligt min index i år i alla fall. Men de kommer med en ganska stark rapport har jag för mig. Har sagt att det inte är... Det är ju inte liksom lågkonja i Volvo i alla fall. Utan industri går ganska bra. Men du frågar om värdering. Avanza visar P10. Vet inte om det är helt korrekt. Börsdata visar också P10. P12 innan dess har handlats historiskt mellan P10 och 18. Så
inte alls så farlig värdering skulle jag väl säga spontant av det jag ser, men Volvo är ju inte my cup of tea så att säga. Ja. Fondemission handlar endast om att omvandla fritt eget kapital till bundet eget kapital. Inga nya pengar tillkommer i bolaget. All right. Nils Björk, tankar kring Indien? Ja, men en bra fråga. Jag har faktiskt ägt lite fonder i Indien för ett tag sedan. Jag vet inte om det finns några. Jo, men det finns ett par större. Nordea har en fond. Danske Invest har en fond. Och de växer ju på ganska stadigt i Indien. Men det har varit ganska slagigt när man har sparat i fonder hos dem. Jag hade ju Tundra-fonden som de har slagit ihop nu då. Så förut så var det ju en Tundra Indien, det var en Tundra Pakistan och så vidare. Och det var den här fonden som jag sparade i. Och det gick ju käpprätt åt helvete för mig. Jag tror inte att jag gjorde några vidare pengar på den. Men Indien är ju ett land som växer på stadigt. Och jag ska flytta över mig till den andra sidan så att jag tittar åt rätt håll. Och ja, jag vet faktiskt inte riktigt vad jag känner kring kring Indien, men de har ju förmodligen, kommer förmodligen att växa en hel del kommande 10 åren. Men det är ingenting som jag vågar investera i. Det är lite för svårt för mig. Drone Mode Travel har vi ju sett ett par gånger här. Och det är ju trevligt att se. Vad säger du om Castellum? Bra fråga. Jag tecknade ju fullt i Castellums nyemission. Så jag kommer inte köpa aktier på ett tag. Eftersom att jag har tecknat här nu då så kommer jag ju få lite fler aktier till 62 kronor per aktie. Så det var ju väldigt roligt att se. Det har blivit väldigt blankat Castellum på senaste tiden, vilket jag tycker är lite förvirrande eftersom att de nyss har tagit in 10 miljarder och man har pausat utdelningen. Så jag ser faktiskt inte varför blankare kommer in just nu och inte innan. Så det är väl lite förvirrande faktiskt, men generellt så är jag positivt inställd. Akelius har djupa fickor, 40 miljarder sa han att de har i cash. Så jag hoppas väl att Akelius är på våran sida, håller oss om ryggen och jag kommer fortsätta äga den i alla fall. Men jag kommer inte köpa mer på ett tag, jag har investerat tillräckligt mycket pengar där nu. Hank Moody, vad hände med Waystream? Känns som att alla tappade förtroende för bolaget efter senaste fiaskorapporten. Ja, Waystream kom ju med en rapport. Vissa kallar det fiasko, andra kallar det mediokert kanske. Jag vet inte riktigt vad jag tycker. Det är ju så pass litet bolag Waystream. Men ja, precis som du säger, alla hyllade ju Waystream till skyarna. Och det är ju alltid så, när en aktie går upp så här mycket som de gjorde. Jag ägde ju Waystream, eller jag äger Waystream sen här någonstans 25 spänn. Gick upp till 100 spänn och då kände jag shit, alltså nu har det gått upp mycket. Men jag missade att ta hem vinst. Och den föll pladask till rapporten här. Man kom med en rapport där man knappt gjorde vinst. Jag tror till och med att man gjorde förlust om jag minns rätt. Och det man gjorde var ju att man tog in, eller man investerade väldigt mycket pengar. Ja, nu får vi den här som vi tar bort den och sen så kanske vi kan ta bort P-talet. Så man hade ju en rekord i omsättning i alla fall. Men vinsten var väl ganska svag om jag minns rätt. Och det var väl det som gjorde att aktien slaktades en hel del. Marginalen tror jag också kom ner en hel del och därför blev en hel del oroade då helt enkelt. Sen kom man ju nyligen med en nyhet att man lyckats att sälja sina första switchar till Telia. Här en inte jättestor order. För den som inte känner till då så har ju Waystream ett börsvärde på 400 miljoner. Man kom med en order på 1 miljon ifrån Telia. Man har ju skrivit ett ramavtal med Telia. Men ett ramavtal betyder ju inte att man kommer att sälja. Utan det är ju bara att man ger ett avtal om rätten att sälja egentligen till Telia. Så vi får väl se om det fortsätter att komma in fler ordrar nu från Telia. Då är ju det väldigt bra och känns ju väldigt tryggt. Men jag vet att Fredrik Lundberg som är vd för Waystream beklämde sig lite i intervjun hos Niklas Anderssons investerarens podcast. Och sa det att ja, men ordrarna de är ju lite svåra att förutspå. En order kan komma in 1 april istället och då hamnar det ju på andra kvartalet istället för första.
Kommer inte ihåg exakta datum nu när det gäller och sånt, men en order kan komma in en dag senare och då trillar den in på andra kvartalet istället. Det lät lite, om man läser mellan raderna där, som att ja, men de kanske har fått in fler order men att de har hamnat på en annan dag och då att det kanske hamnar in på andra kvartalet. Jag tolkar det lite så, men man ska ju heller inte förvänta sig att det var det han menade. Men han kändes lite besviken i alla fall. Han har ju varit väldigt aktiv på Twitter. Jag tror säkert att han drogs med i den här hypen av att aktien gick upp väldigt mycket. Alla hyllade bolaget. Ja, svårt att veta där. Men inte jättedyrt värderat om de kommer fortsätta växa. Men tänk på, som sagt, det är ett ganska litet bolag. Så det kommer att vara väldigt slagiga kvartal. Hadi frågar, vad ska jag investera i som nybörjare? Ja. Yeah. 240 personer nu som står ut med mitt tjat och 80 likes. Herregud, tack så mycket för det. Ni får en fet applåd allihop som är med och tittar. Och Hadi, du får en sån här. För att du är nybörjare som vill börja investera. Och då ska jag ge dig ett tips. Bland annat så har jag gjort en fin guide som heter Investera 10 000 kronor. Jag tror att den rimmar ganska bra med de allra flesta som inte har investerat tidigare. Här går jag igenom, och tack för alla hjärtan som ramlar in här, mycket uppskattat. Här går jag igenom exakt hur jag tänker. Liksom fyra olika investeringar. Jag delar upp alltså 10 000 kronor i fyra olika bitar, 2-5 per investering. Ska vi se om vi hittar de här olika punkterna. Jag har ju en guide på hemsidan också. Vi ska se, har jag listat den här? Jag kanske har glömt att länka den. Vi går in här istället. För där har jag listat det lite enklare. 10 000 kronor! När man är nybörjare så måste man tänka på hur lång sparhorisont har jag. Så är det så att du ska spara 3-5 år framåt. Ja, men då kan du välja aktier eller aktiefonder. Min rekommendation till nybörjare, det är att man delar upp det i fyra bitar eller tre bitar. Det räcker i alla fall med först och främst en global fond. Som till exempel Länsförsäkringar Global eller Avanza Global. Om man vill ge sig in på aktier. Jag brukar ofta rekommendera som nybörjare, börja med fonder. Välj då en global fond och en Sverigefond. Här har jag inte nämnt det. Utan istället sagt då Investor till exempel. Men här kan man byta ut den mot till exempel Spiltan Investmentbolagsfond. Avanza Zero. Lysa som jag har länkat i kommentarsfältet. Och så vidare. Så har man 10 000 kronor då funkar den här mixen. Till exempel en globalfond, Investor eller en Sverigefond, Lysa och kanske en småbolagsfond eller en annan nischfond. Som till exempel var någon som snackade om Indien i chatten. Att man har en fjärdedel då, en liten lekhink till exempel som Janneboy brukar kalla det. Som man kör med någonting som man tror på. Så, men det är väl det som jag skulle säga. Det passar skitbra. Sen så har du också en guide som heter Bästa fonderna för nybörjare. Så den kan du kika in också om det är fonder som du vill välja. Då väljer du någon av de här två videorna. De är ganska lika. Sök på Bästa fonderna för nybörjare. Okej, jag såg en rolig liten kommentar här. För vi är ju så många här inne nu. 255 pers och nästan upp i 100 likes. Tack så mycket för det. Mackan, du borde visa företagsportföljen. Yes! Så är det ju. Är det så att man är medlem så får man ju reda på min företagsportfölj. Men jag brukar ju också bjuda på den här när man är med i livestreamen. Jag visar upp bolagsportföljen. Exakt hur mycket pengar jag har som ni kan se här. Det här är tillgångar som ägs i min företagspengapung. 146 504 kronor just nu. Och det ser ut så här. Investor är största innehavet. 57 000 kronor i år. Har aktien gått väldigt bra. Castellum har dessvärre inte gått lika bra. Minus 18% och sen Lundbergföretagen. Så eftersom att det här är min företagsportfölj så är det lite tryggare investeringar eftersom att jag kommer behöva betala skatt och liknande. Det här ser jag lite som min extra tjänstepension. Så därav vill jag välja lite tryggare investeringar. Fonderna. Så det är 3 stycken aktier, 3 stycken fonder. Och då har vi Avanza Zero, gratisfond, jättebra för nybörjare. USA-index från Länsförsäkringar. Istället för en globalfond har jag valt en USA-fond. Den har gått ganska starkt i år. Sen har jag valt Avanza Sverige också. Så de här tre fonderna har jag valt. Och de här tre aktierna.
I år så har det gått ganska bra. Jag ligger i linje med index. Ja, nu så har jag slagit index till och med. Om vi kollar på all cap. Har inte slagit OMXS30, va? Ja, jo. Det har jag gjort. Woohoo! Det går att slå index. Kung är jag. Eller hur? Ja, så plus 10,5% och sen när dagens utveckling kommer in så lägger jag väl på plus 11%, något sånt. Så det är skönt att känna det att jag faktiskt har, det har gått bra i företagsportföljen, men i privata så har det inte gått lika bra. Så ja, men så är det. Så om ni har några frågor kring min företagsportfölj eller mitt bolag eller liknande, så ställ dem i chatten så bränner jag av någon annan fråga så länge. Lysa upp 12% i år, min egen aktieportfölj minus 2,5. Otroligt att en totalt automatisk fondrobot kan utklassa en bara sådär. Ett tips för alla, starta ett Lysa-konto och bara köp lite varje månad. Kul att du säger det. Jag ska faktiskt, jag har ju lovat, eller jag har lovat och lovat. Jag sa förut i alla fall att jag skulle, vad heter det, gå in på min Lysa-portfölj. Så nu kommer jag göra det. Jag ska se om jag kan... Jag måste tyvärr... Hur fan gör jag det här då? Kan jag dölja min kamera på något sätt? Jag måste ju ha bank-ID för tusan. Vi ska se, jag hoppas att... kameran inte slutar funka nu. Eller att ni får se min bank-ID. Men jag ska gå in på min Lysa i alla fall. Så kommer ni få se alldeles strax. Så, och så ska vi stänga den. Så där. Och kameran verkar funka, så det är bra. Ska vi dra över den hit. Och jag har inte jättemycket pengar på Lysa, tyvärr, för att jag har varit på tok för dålig. Men så här ser det ut i alla fall sedan jag började på Lysa. Så jag håller verkligen med Hank Moody. Det är skitbra att ha Lysa som en liten backup. Och om det är så att man uppskattar att jag gör såna här livestreams och visar upp mina faktiska pengar och hur det faktiskt har gått, så hade jag varit jättetacksam om man ville gå via min Lysa-länk i kommentarsfältet. Det är så jag kan betala min hyra och så vidare. Så här ser det ut. 3185 kronor har jag på Lysa. Borde investera mer. Jag har sagt det länge att jag är sugen på att trycka in mer pengar på Lysa. Jag vill trycka in pengar på Lysa. Jag vill trycka in pengar på Opti. Jag vill trycka in pengar på Fundler. Men det enda företaget som jag har haft bra kontakt med är Lysa. De andra företagen har varit lite motstridiga. Jag antar att det är för att jag tycker att Lysa är bra. För att det är där jag har mina pengar. Men jag vill jättegärna testa på de andra tjänsterna också. Jag vet tyvärr inte vilket som är bäst, men enligt mig när jag har gjort jämförelsen avgiftsmässigt så har Lysa varit billigast i alla fall. Så sen start, plus 43%. Jag har satt in 2700 kronor. Jag vet inte om ni ser det här nu. Och i år så har den utvecklat sig, ja den studsade ner lite här nu, men igår så låg den på 11%, ja men plus 10%, så ganska likt min privata, eller min företagsportfölj. Så det är ju soft. Och när man reggar sig på Lysa så får man ju välja hur mycket aktier och hur mycket räntor man vill ha. Och min filosofi är alltid 100% aktier. Just för att jag vill ha full exponering mot aktiemarknaden bara, för att jag är långsiktig. Och sen kommer man också få välja bred eller hållbar portfölj. Det här är den breda portföljen. Så klickar man in här så ser man investeringsfokus, bred och 100% aktier. Och då kan man se här vilka innehav de har och också vilka avgifter som dras. Så det är väldigt transparent inne på Lysa, vilket jag gillar. Vanguard Nordamerika och Vanguard-fonderna är jättebra ETF-er som vanligtvis är typ omöjligt för oss svenskar att kunna få exponering emot. Bra fonder, ETF-er då, som handlas till en väldigt låg avgift. Och så ser man här att Lysa tar 0,24% i avgift. Och använder du min länk så får du 20% rabatt på den. Och sen ser man då underliggande fondavgifterna. Eftersom de har mycket kapital så kan de förhandla ner dem. Och den här har de också ibland återkommit med att sänka. Så att allt eftersom att de får mer kapital så har de också möjlighet att få ner avgiften lite grann. De sänker sina egna avgifter och de försöker att förhandla ner fondavgiften då. Så 0,077% är i underliggande fondavgifter. Transaktionskostnaden 0,05% under 2023. Så det är väldigt, väldigt fint att se. Trots ändå 0,3 är ju inte, alltså det är ju billigt. Men det går ju att komma undan billigare. Du kan ju få en USA-fond idag för 0,2. Till exempel den som jag har, USA-index.
Den ligger väl på 0,2, ja precis. Och den har ju gått lite bättre. Men det är ju ändå en extremt trygg portfölj att ha. Så det är ju fint. Och ISK och så vidare. Så ska vi se. Vi tar lite vatten och kollar chatten. Nils Björk kommenterar. Gjorde du inte en video om att du inte skulle köpa Avanza Zero? Busted! Ja, det stämmer bra. Jag gjorde en video. Där jag sa det att liksom nej tack till Avanza Zero och bla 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 och hetsade lite. Kollar vi på Avanza Zero. Jag har faktiskt lagt till det i min guide som jag skrev. Nu ska se, för vi ska jämföra den här. För det jag sa var i princip att Spiltan Investmentbolag har gått så mycket bättre. I år så har faktiskt Avanza Zero gått bättre än Spiltan Investmentbolag. Och det kan jag tro är för att de får ett litet lyft utav att Evolution ligger där i och Atlas Copco är väldigt tungt. Medan Spiltan Investmentbolag är ju mest Investor då. Men kikar man på till exempel 3 års sikt så har... Nej, det var Globalfonden. Förlåt, jag tog fel. I år, då får vi kolla igen här nu då. Nej, det är fan så alltså. Spiltan Investmentbolag har gått bättre än Avanza Zero. Ja, så är det. Nej, men när jag gjorde den här guiden, vi ska se om jag hittar den. Den ligger ju på hemsidan då. Då så claimade jag ju att det är väldigt mycket industri och verkstad i Avanza Zero. Nu har det kommit in lite mer. Men Evolution kom in och sådär. Avanza Zero, nej tack heter den. Och sen så la jag till det på den här artikeln. Det är lite svårt att gå in i en video i efterhand. Då sa jag i alla fall 2016 så sålde jag resten av Avanza Zero och har inte sparat en enda krona i fonden. Sen när börsen hade fallit en hel del, då valde jag att kliva in i Avanza Zero igen. Och ville bredda min portfölj ifrån lite, jag hade ganska mycket tech då. Och sen så ville jag bredda den med lite mer vanlig svensk industri och så vidare. Och Avanza Zero då är inte en dålig fond. Men däremot måste man tänka på att i vissa perioder så kommer den att gå lite sämre än andra Sverigefonder för att den är väldigt smal. Den har bara 30 aktier i sig. Och de här 30 aktierna, de baseras inte på liksom någon typ av bolag eller så, utan den baseras bara på de 30 aktierna som har mest omsättning, alltså de som handlas mest på Avanza. Och därav så kan den ibland vara väldigt fokuserad åt vissa håll. Nu har vi ju då väldigt mycket Atlas Copco i den här fonden. Investor, så att den är väldigt tung här emot. Men sen så har vi också fått in Evolution på 5% som ger oss lite mer tech om man säger. Men annars så generellt så är det ju väldigt mycket industri, finans, verkstad i Avanza Zero. Och det får man tänka på. Nu har ju verkstad gått väldigt starkt, industri och sådär. Och därav så har vi fått ett lyft där. Så det, ja du har en poäng där. Jag gick ut och sa det, men ibland så förändrar man sig. Och det var det jag gjorde. Så, Julian Hausting, vad känner du om Savelend nu för tiden? Jättebra fråga. Har ju ett innehav både i aktier men också investerat i Savelend-plattformen. Vill man testa på Savelend så finns det en sån inbjudningslänk i beskrivningen med. Och här så har jag fått en fin avkastning. Den har börjat att gå lite saktare nu tycker jag. Så att nu när börsen har gått väldigt starkt så är ju inte Savelend jätteattraktivt i jämförelse mot aktier. Men jag ser det snarare som ett komplement till ett sparkonto. Det vill säga att jag har det lite som ett alternativ till en buffert. Säg att jag har 100 000. Jag tror att jag har 150 000 exakt investerat på Savelend just nu. Och varje månad så tickar det in drygt 500 kronor i ränta ifrån mitt Savelend-konto. Och de återinvesteras i nya lån. Och för den som inte förstår så är det ju då att man lånar ut pengar via Savelend. Till exempelvis företag som behöver ta lån. I vissa fall så är det konsumentkrediter. Eller så är det fakturaköp ifrån företag. Fastighetslån. Så det finns massa olika. Inkasso också. Så det är väl det. Och i senaste tiden så har det varit lite kritik emot Savelend faktiskt för att många har fått mycket kreditförluster och liknande. Det beror dock på när man liksom gick in med sin investering på Savelend.
Jag tror att det finns ganska bra, Ludvig som också har varit med i livestream tidigare har förklarat det ganska bra i deras Facebookgrupp. Några månader in i att du börjar investera på Saveland så kommer du att få kreditförluster i konsumentkrediterna. För det är ofta den löptiden som det tar då. När en person ska börja betala tillbaka på lånet och sen så gör man inte det, exempelvis. Och man måste räkna med att man kommer få en viss andel kreditförluster. Det går inte att gå in här och tro att det bara ska gå uppåt, som den här grafen är lite missvisande. Avkastningen kan absolut se ut så här, men man får tänka på att det kommer komma vissa kreditförluster. Men nu vet jag inte om det var liksom aktien du frågade om eller om det var själva investeringen där. Men aktien har inte varit jättebra resa hittills, men bolaget har ändå utvecklat sig väldigt fint. Jag äger de här fortfarande sedan 2018 eller vad det är, innan noteringen då. Och det vi kan komma att se här, jag vet att Ludvig var väldigt besviken senaste kvartalet på grund av att de inte växte lika fort som han hade hoppats på. Och det är väl förmodligen så här nu, det är sämre privatekonomi bland folk, folk har inte lika mycket pengar att investera. Börsen har gått ganska bra och det gör ju att fler folk kanske investerar på börsen istället för på Saveland. Men jag tycker ändå att Saveland är sund att ha i en portfölj om man har mycket pengar. Som sagt, ett komplement till ett sparkonto med ränta exempelvis. Jag får kanske 3% på ett sparkonto med ränta idag, men Saveland räknar jag med att ge runt 5-6% per år. Det är väl min uppskattning och Saveland kommunicerar 68%, men jag räknar med typ 5% förväntar jag mig per år i alla fall. Och som det är just nu bolagsmässigt så tror jag att de kommer fortsätta växa, men inte i samma takt som de har gjort tidigare. Så det kan nog komma ett par skakiga kvartal framöver här med. Så jag avvaktar lite med att köpa fler aktier i Saveland i dagsläget. Carl Söderström, hur har din personliga portfölj gått? Jättebra fråga. Den har inte gått lika bra som min företagsportfölj. Min personliga portfölj är back kanske 1-2% i år tror jag. Jag funderar på om jag ska göra en full video kring det. Där jag går igenom det. Jag har blivit lite sämre. Det har inte varit så kul att jag har blivit lite sämre på att göra videos om det. Förut när det gick bra så var det roligare. Alla hejar på si och så. Men nu har det inte varit lika kul att göra det längre. Men jag tror att jag behöver göra lite videos kanske om mina misstag. Vad jag har lärt mig senaste tiden. Det är inte fy skam, men det är ändå tråkigt att ligga efter index med typ 10%. Och en stor del av det är ju Hexatronic som var väldigt tung. Har du betalt samarbete med Lysa? Nej, jag har inte betalt samarbete med Lysa. Jag får en kickback ifall man öppnar ett konto bara. Så anta att den länken inte funkar om man redan är kund och så. Nej, tyvärr, det gör den inte. Så nej, jag får inte betalt för att snacka om Lysa. Jag kan snacka skit om Lysa hur mycket jag vill. Lysa är assköna, de säger det. Ge oss kritik. Och jag har sagt det att det är väldigt mycket fokus på kanske avgifterna och liksom vad de har i portföljen, men det är mindre fokus på enkelheten. Det är väldigt enkelt att liksom komma igång och investera på Lysa. Men jag kan snacka hur mycket skit jag vill om Lysa och så. Som det suger att Lysa inte har en app till exempel. Men det är inte hela världen. Jag tycker det viktigaste är att de har låga avgifter. Men nej, jag är inte betald av dem mer än att jag har en affiliate-länk dit. Hur kör du på ditt personliga konto? Ett privat pensionsspar och ett aktivt ISK, eller hur gör du? Bra fråga sådan. Jag har bara en privat portfölj som jag ser lite både som min pension slash pengar jag behöver i framtiden. Det här kontot som vi ser nu, det är ju mitt företagskonto. Det ser jag mer som min tjänstepension eftersom jag inte har så mycket tjänstepension. Jag har typ ingen tjänstepension. Så mitt mål är snarare att jobba på mitt företag, ta ut lön så att jag tjänar in till allmänna pensionen. Sen överskottet i mitt bolag investerar jag här i min tjänstepension typ, som är då företagets pengar. Så en vacker dag, låt säga att jag vill ta ut min pension framåt i tiden, kanske när jag är 40. Då kan jag göra en utdelning från bolaget. Med till exempel de här pengarna som ligger här. Så målet är att bygga upp den här påsen med pengar. Kanske låt säga att den här ligger om några år på 1 miljon. Då kan jag liksom rulla på den utdelningen som kommer in från mina aktier. Och sen kanske ta ut de pengarna för att leva på det. Who knows? När jag kan pensionera mig. Men förhoppningsvis så kan man väl göra det här under en längre tid.
Så ja, men det hade varit roligt. Och det är det som är det fina med att ha ett aktiebolag, därför att du styr själv över dina pengar. Så jag skulle kunna ha en traditionell tjänstepension, men de pengarna i en tjänstepension är ju låsta till minst 55 års ålder. Och så då kan du alltså inte ta ut pengarna förrän då. Men har du dem istället i en vanlig kapitalförsäkring på i ditt företag, då kan du ju ta ut pengarna när du vill. Så då har jag ju den friheten. Tyvärr så kan jag ju inte göra avdrag dock. Har du en tjänstepension så kan du göra avdrag när du sätter in till den. Och det sänker ju då skatten i bolaget. Så det är lite skattetekniskt det där liksom, hur man planerar det också. Men det är så här jag har gjort. Retroaktiv, såg du Gudruns klipp om SBB och vad tyckte du om det klippet, om du har sett det? Nej, jag har sett några klipp men inte alla. Jag vet inte vilket du syftar på. Men ja, länka gärna så kan vi kolla på det. Så kan vi ju se vad jag har att säga. Tack för bra svar och trevliga tankar. Tack så mycket själv Julian och tack så mycket för att du fortfarande är medlem. Kung är du. Boom. Petter Sundelin, jag frågade om Alfa Laval i en föregående live. Vad tror du om deras utvärdering framöver? Jag vet inte riktigt vad du menar med utvärdering, men jag kanske antar att du menar utveckling då. Alfa Laval är ju ett, precis som Atlas Copco, ett så här klassiskt bondföretag. Alfa Laval är ju mycket liksom bondmaskiner och hej och hå. Tillverkningsbolag, specialiserade som leverantör av specialprodukter för värmeöverföring, separering och flödeshantering. Ja, det kanske inte säger så mycket för den som inte har en aning, men det här är ju ja, kanske lite hög värdering. Likt Atlas Copco, gått extremt starkt i år ser jag. Plus 30%. Jag vet inte vem som har största ägande i det. Men ja, men mycket bland fonder och liknande. Ett väldigt fint bolag är det ju. Vi ska se, vad har vi cookie-grejen där uppe än? Ska vi se, Industries Products and Solutions, Boilers. Här har vi riktigt coola grejer alltså. Ja, men sånt här som vissa bönder kanske behöver, eller industrier eller liknande. Det är bra grejer som de gör. Säljer mycket, tjänar bra med pengar. Tryggt bolag, ser ingen fara att liksom äga dem. Kanske att man ska tänka sig då lite hög värdering i dagsläget. Men inga konstigheter där. Soddan kommenterar på min portfölj antar jag. Intressant, jag kör ett ISK där det bara är buy and hold som gäller. Fonder, sen kör jag ett ISK där jag har en GARP-strategi likt KAP. Men snyggt! Kung är du! Vad snyggt! Ja, men det är bra. Det är riktigt roligt att få lite frågor kring pension av folk som är så unga redan. Och det är någonting som jag har liksom planerat att kanske göra lite content kring också. Om det är någon som vill liksom höra mer och lära sig mer om pension, så skriv jättegärna det. Kommentera på en video eller en chatt eller liknande. JJ Gaming, vad tycker du om Felix Nordqvist på YouTube? Men Felix är ju underbar. Fantastisk, säger han. Nackdel är att han inte lyssnade på mig kring SBB. Nej, men han är fantastisk. Vi är jättebra kompisar. Och skulle jättegärna vilja göra mer content ihop med honom. Vi har planerat att spela in en podd. Han skulle ha kommit hit till kontoret, men det blev inte så. Han hade lite andra planer. Jag hade jättegärna velat åka upp till Stockholm och filma lite fler videos med honom. Han har ju intervjuat mig på hans kanal. Jag skulle jättegärna vilja ha med honom i någon av mina videos framöver. Så han är riktigt chefig. Kungen. Otroligt driven måste jag säga. Quizmo, Mackan, vad har du för intressen utöver aktier? Bra fråga. Jag har ett stort intresse, är väl att äta god mat. Börjat liksom intressera mig lite för drinkar igen. Kringlund på YouTube är ju en riktig stjärna, så han är ju god att följa. Noterat att du har ett par Tom Ford-briller. Du är inte klädintresserad. Jo, men jag är klädintresserad, men jag är för lat för att gå och köpa kläder och lite för snål. Jag pratar ofta med min kontorskollega här som också heter Marcus om det där med kläder. Och det är lite komiskt, för när man var liksom i gymnasiet, då köpte man mer. Man la mer pengar på kläder då än vad man gör idag. Jag har helt enkelt för lite tid för att gå i affärer och titta på kläder och sånt. Och sen så, jag har sambo, jag klarar mig, jag behöver inte så mycket. Och det finns ju en anledning till varför jag kör svarta t-shirts. Och det är ju liksom en dresscode för att jag inte vill få någon slags översittarkänsla på kanalen heller.
utan jag vill framstå som att jag är en men vi polare liksom. Jag vill inte vara någon bankman här som sitter och tror att jag vet mer än någon annan. Många i chatten kan liksom mer än vad jag kan om investeringar och fundamental analys. Och det märks också, gå med i vår Discord-server. Så otroligt många i vår Discord-server som är så extremt kompetenta, jätteduktiga. Vi har Alvin, vi har Isak, vi har Brugge, liksom. Vi har killar som är liksom 14-16 år som är insatta i bolagsanalys och grejer. Alltså det är helt fantastiskt, det är magiskt. Ja. Nu snurrar jag iväg lite. Retroactive. Det var ett klipp på Insta där han pratade om SB och att han pratade om DI samt Nordeas analytiker. Vet inte hur man länkar. Just det. Ja, men jag tror jag vet vilken det är. Vi kan gå in på ekonomiguren på TikTok. Jag vet inte om ni kan få höra den. Jag undrar om jag kan få fram ljud på den. System Audio. Nej, då måste jag tyvärr uppdatera det här programmet och det blir lite skevt. Här. Den tror jag att du menar. Borde du köpa SBB just nu? Ja, ni ser ju texten. Aktien har kollapsat på sistone. Mest blankade aktien i Europa. Samma clowner som har sagt 60, 70, 50, 10 kronor i riktkurs. De har ingen aning om vart aktien ska. De tjänar pengar på courtage. Bråse och dagens idioti. Oftast under tysta perioder. Det här är några av de fundamentala anledningarna. Ja, det är lite, jag vill inte bajsa lite för mycket på honom nu. Han la ut den här 7 april. Det har hänt mycket på en månad i SBB. Ja. Han är ju väldigt negativ till analytikerna, till Rickard Bråse på Dagens Industri eller Dagens Idioti som han säger. Han gör ju det här klippet för att få mycket visningar. Han gör det här klippet för att få engagement, för att få det här surret. Precis som du skriver nu, fråga mig liksom vad jag tycker om det. Det han säger är ju liksom om substansvärdet är si och så högt och att det ska vara någon slags, vad ska man säga, god anledning till varför aktien ska handlas upp. Men de har väldigt mycket problem. Det spelar ingen roll vilken intjäningsförmåga de har, vilket substansvärde de har. De har extremt mycket skulder och det är det som är problemet i SBB just nu. De måste betala tillbaka sina skulder. Men också Ilja Batljan som har problem. Han levde ju på sin utdelning. Den här utdelningen som tickade in hela tiden, den har de dragit in nu, vilket gör att Ilja Batljan personligen får problem. Så ta det här med en extremt stor skopa salt, måste jag säga. Ja, precis. Minns hur Finansinstakonton maxade bilder på sina grafer 2020-2021, men typ aldrig längre. Nej, men exakt, och det är det som har skett. Väldigt många Finansinstakonton har ju försvunnit. Därför att det gick väldigt bra för alla 2020-2021. Allting gick upp. Du kunde köpa vilken aktie som helst. Allting gick upp. Och nu gör det inte det längre. Och därför så är de tysta. Och även för den här stackaren så har det nog inte gått så bra. Han påpekar på Twitter att han är 40% year to date. Han har ju extremt mycket Tesla. Jag tror inte att det är en bra förebild att visa upp att man har typ så här 70% Tesla. Och mycket SBB och sånt. Det tror jag lockar med ganska många att köpa de här aktierna. Och kanske inte håller koll på att det är väldigt hög risk. Så ta det väldigt försiktigt med de aktierna. Aethro, fy fan vad jag har förlorat pengar på dina köprekommendationer. Kul. Ja, jag ger ju inga köprekommendationer utan det jag har pratat om är ju förmodligen mina aktier som gick väldigt bra. Bland annat Sinch och så vidare. Och sen så gick det åt helvete. Så att jag har också förlorat pengar, tro mig. Så vi sitter i samma båt. Jag beklagar. Så kan det vara. Tyvärr. Vad har du för tankar kring Fortnox? Ifall du har några alls. Den har gått bäst av alla mina aktier senaste tiden. Du är ändå smålänning va? Ja men precis, det stämmer bra. Fortnox, mina tankar där. Jag köpte ju dem i min privata portfölj för ganska länge sedan. Och sålde av på tok för tidigt. Jag kommer inte ihåg när det var, om det var här någonstans 2019-2020. Tog en ganska snabb vinst liksom. Hade idag gjort väldigt många procent på den traden om jag hade ägt dem. Fortnox är ett fantastiskt bolag. Öka sin vinst per aktie gång på gång, kvartal efter kvartal. Vi kan kolla på dem på börsdata.
men extremt högt värderat. Och det är det man måste ta liksom beaktning i. Vi ska se P-talet. 31 visar den här. Jag hade för mig att det var mycket högre. Ja, den här visar... Nej, det var PS-talet, förlåt. Exakt, P-100 just nu på Fortnox. Och de växer med 35%. Så de fortsätter att växa. Det kan absolut fortsättningsvis vara en väldigt bra affär. Men om det är så att det, vi kommer in i en ordentlig lågkonjunktur nu, det blir många konkurser bland företag och liknande, då kan det vara så att de kommer få det tufft framöver. Men de är jätteduktiga på att köpa upp bolag, öka sin intjäning per krona till plattformen. De har ju ett abonnemang som bara går att ticka på. Alla redovisningskonsulter fortsätter att köra det. Min redovisningskonsult som sitter här, han kör Visma. Och han tycker det är mycket bättre än Fortnox. Så det är en liten smaksak där. Vissa redovisningskonsulter gillar Fortnox, andra Visma. Men det är ett jättebra bolag, så är det. Men frågan är, hur länge kommer de fortsätta kunna växa? Det är ju det. Och när det väl tar stopp där, det är ju då som det kan vara så att aktien kan komma att falla ganska mycket. Av den enkla anledningen så äger inte jag Fortnox. Så kan det vara. Men frågan är, hur ser framtiden ut för SBB? Ja, vi pratade ju en hel del SBB för den som är ny här i streamen. Om det i början då. Så är man här längst tillbaks i streamen så pratar vi lite SBB. Men hur ser framtiden ut för SBB? Ja, det är ju en jävligt bra fråga. Och jag tror att de kommer antingen behöva sälja väldigt mycket hus i väldigt rask takt här nu. Eller så kommer de behöva göra en ordentlig nyemission. De kommer behöva ta in en hel del pengar. Och det kan leda till att man som aktieägare befintlig kommer att bli väldigt utspädd. Det vill säga att dina aktier kommer bli mindre värda. Som i Castellum till exempel, då gjorde man ju en utspädning på 33% tror jag det var. Men många känner inte till det. Jag var med i nyemissionen i Castellum 2016. Och då gjorde man också en liknande nyemission. Man gjorde samma nyemission eller utspädning på 33%. Så kommer jag inte ihåg hur mycket pengar det var. Men då handlade det om att man skulle köpa upp Norrporten. Och här, ja, man vet aldrig liksom hur mycket nyemission kommer de behöva göra. Är det så att de gör en riktad emission så kommer aktieägarna bli negativt drabbade utan att kunna få vara med på resan, så att säga. Kommer de liksom repa sig efter det här? Det är en jättesvår fråga och det är ingen som kommer kunna svara på det förutom liksom ledningen och aktieägare. Är det så att liksom obligationsägarna kommer att tvinga bolaget till att göra någonting eller liknande? Jättedålig koll på det. Av den anledningen så håller jag mig borta och jag tror nog att de flesta borde göra det som inte har så stor koll på bolaget. Så ja, jättesvår fråga faktiskt. Men jag tror att det kommer bli tufft framöver. Även om aktien har gått ner en hel del så kommer det fortsätta att vara riktigt tufft. Mert Kosken, vet du varför turkiska fonder har gått så bra? Nära 400% på ett år, det är sjukt. Ja, jag har haft ett öga på turkiska fonder. Undrar om vi kan få upp en liten lista på de flesta. Då måste jag spöta ut bömsingen. Och här har vi ja, Turkietfonderna i topp här. Om man kollar ett år, kollar vi tre år, ja, då ligger de också i topp. Och vad är det som har hänt här nu då? Turkiet var ju envisa om att bara sänka räntan trots att det liksom var extrem inflation och liknande. Men problemet är att det är en extremt hög risk i landet, en extremt hög politisk risk i landet. Nu har väl Erdogan, har han vunnit igen eller inte? Jag kommer inte ihåg det. Fonderna har en ganska hög avgift, men det är en extremt skakig marknad att vara på i Turkiet. Det är jättesvårt att förutspå. Som vi ser här så har det bara varit liksom ordentligt rus uppåt. Men frågan är, liksom, är det liksom, kommer det fortsätta vara så? Eller kommer det helt plötsligt ta stopp igen? Som vi ser här så har vi sett en konsoliderande marknad bland Turkietfonderna under ett tag. Och sen helt plötsligt ett rus uppåt. Men som på den här fonden exempelvis så ser vi att ja, men här har vi absolut inte hängt med liksom vanliga Stockholmsbörsen. Så jag håller mig oftast undan såna här länder som har liksom hyperinflation och sånt. Så nej, jag håller mig borta om det.
Rolig sak som hände mig för några veckor sedan. Var ute i promenad här i Umeå och hade Börspodden på i lurarna, så glider Skogman förbi en taxi. Fan vad sjukt alltså, du skulle sagt något till han. Skriket till han, ja roligt. Snälla kan vi sluta prata om SBB? Absolut, vi drar ett streck över det. Ja. Och Erdogan vann, ja. Tack så mycket för att ni bekräftade. Nisdats. Tjena gubben, tjena på dig. Har du någon åsikt om EQT? Nej, jag har ju inte det. EQT har ju gått jättebra på börsen tidigare, vet jag. Men nu har jag lite svårt att veta vart det har varit. Nej, ett år har det inte gått så vidare bra. Det var ju ett tag här, ja. 2020-2021. Då gick det extremt bra för EQT. Och nu har det inte gått lika bra. Så bara kolla, så mitt batteri, ja, det håller sig. Så det har varit en ganska tråkig nedgång här. Det är ju ett riskkapitalbolag. Det är väl mycket tillväxtbolag under deras paraply har jag för mig. Men jag vet inte riktigt vad det är de äger. Investor äger 14% i alla fall. Så vi får väl hoppas på att det kommer en liten återhämtning där. Men det är också, jag för mig att det är ganska högt värderat. Jag vet inte hur pass, om man kan värdera EQT på P-talet eftersom att det är private equity. Svårt att veta det. Chatten kanske kan hjälpa mig där. Men av den anledningen så håller jag mig borta. Jag är rädd för hög värdering och lite för dålig insyn i företaget. Victor Karlsson, vad tror du om Storskogen? Bra fråga. Storskogen, eller som jag brukar kalla det förr i tiden, Snorskogen. Jag tycker att det är på tok för rörigt. Om jag brukar ofta visa Storskogen i mina tidigare lives vilka innehav de har. Det var mycket frågor kring Storskogen. De har väl haft en ganska bra resa i år på börsen, tror jag. De har återhämtat sig. Det gick ju jättedåligt för Storskogen ett tag. Exakt, härifrån noteringen och ner så är den den är ju fortfarande ner en hel del sen noteringen. Från 60 spänn ner till 10. Men i år plus 60%. Så det verkar ju som att de har gjort någonting rätt i alla fall. Men frågan är, alltså deras innehav. Jag tror att de har sålt några företag och sådär. Men alla bolag här. Jag tycker att det är på tok för rörigt. Och de har bara liksom köpt upp bolag för bolag. Höga värderingar. Tagit in mer pengar och sådär. Och jag tycker det är lite komiskt då när man kollar på dem. Vad är det de äger? Okej, en verkstad här. Sen har vi liksom smycken här. Ett smyckesföretag. Maskinteknik. Äggkläckeriproduktion. Här är sofakhandel. Delikatesskungen. Det är ju så här skolor som säljer godis och sånt. Det blev jag lite sugen på nu faktiskt, för jag börjar bli jävligt hungrig. Sälja extra till klassen. Ja, men soft. Ja, men sån, så det här äger de. Här äger de något stålmontage, rör, VVS-are. Vad är det mer för någonting? Båstadgruppen, tillverkning av trätofflor. Storebro, gjuteriet, det är mina gamla hoods. Gjuteribolag då. Vad har vi mer för något? Här dör hemsidan till och med. Ni ser ju, hemsidan kan ju inte ens ladda, så det är ju ett lågkvalitetstecken. Eller så har de inga loggor kanske. Elmontage, en handelsskola, Vetlanda, det är mycket småländskt eller? Nej, men det är för rörigt för mig. Det är för rörigt. Här är ju liksom en frisör, skönhetsprodukter. Jag har svårt att se liksom, vad är synergierna i det här? Jag förstår inte riktigt. Och av den enkla anledningen så nej, det är ingenting för mig. Nej. Petter Sundelin, Nvidias värdering, är den rimlig? Kommer den att droppa? Ja, Nvidia har ju haft ett riktigt race här. De kom med en rapport nyligen. Jag kommer ihåg en kille på kontoret där. Han bara, Marcus, jag köpte Nvidia för 800... Nej, jag köpte en aktie i Nvidia och redan upp 800 spänn typ så här. Här på rapporten då. Så han köpte... Skitkul, han köpte en aktie. Dagen innan rapport. Så kommer rapporten och den bara puff, flyger upp liksom. Och det är ju mycket, Nvidia är ju mycket till AI då. Så att, nu är det ju väldigt mycket AI på tapeten.
alla företag som håller på med AI. Bland annat, jag har ju haft Google ett tag. Eller Alphabet då. Google Ava Tracker. Den här sitter jag på i min personliga portfölj. Och det blev ju en liten snegunga ett tag. Men nu ser vi ju att den har också exploderat upp här. Dels tack vare att de presenterar då att de ska lansera AI i sin nya sökmotor på Google. Och ju vill ju konkurrera med ChatGPT såklart. Och allting som har med AI att göra kommer ju flyga upp här liksom. Så att det är ju ett kortsiktigt bett, men jag ligger ju långsiktigt i den här. Men Nvidias värdering tillbaka till den är ju inte rimlig. Alltså verkligen inte. Man har PE över 200. $1 trillion company i dagsläget. Och ska de då dubbla vinsten eller växa med 200%, trippla vinsten? Ja, jag vet inte. Vi får väl se. Jag kommer ju inte köpa Nvidia i alla fall. Men man har ju dem via sina fonder, så vi får väl se. Det kanske är ett litet Tesla-race här. Eller så kanske de kommer växa till skyarna och bli större än Apple. Who knows? Jag har svårt att se det i alla fall. Så. Quizmo, Mackan, har du någon semester inbokat i sommar? Ja, det har jag faktiskt. Jag ska åka till Suomi i några dagar. Det är väl det. Sen så kanske det blir lite... Jag skulle vilja åka utomlands lite mer kanske. Eller dra runt i Sverige. Det hade varit kul faktiskt. Vi kanske ska köra ett litet spara cash semester race. Hyra en husbil eller någonting och glida runt. Kanske göra en video med Ola från Kap som sådan skriver. Vad tyckte du om den mexikanska fonden? Jag såg det att den fanns också i topplistan. Men det är samma där. Det är liksom väldigt svårt land att liksom hålla koll på. Så av den anledningen. Så nej, det är ingenting som jag är så intresserad av. Jag tar det lite försiktigt där. Nils frågar, hur långsiktigt brukar du investera? Jag brukar investera på minst 3-5 års sikt. Men händer det saker under tiden? Är det så som till exempel med Sinch? Helt plötsligt så börjar man liksom takta ner tillväxten. Då går jag ur. Jag har blivit bättre på att sälja senaste tiden än vad jag varit förut när allting gick upp. Så nu gäller det att hålla sig lite försiktig. Min strategi har varit mer att gå över med till investmentbolag nu. Investor, Lundbergs, Spiltan investmentbolagsfonden. Och sen så ta det lite mer försiktigt där. Men min ambition, det är att investera mina pengar for life. Så att pengarna jag har på Avanza ska förmodligen ligga där hela livet tills jag behöver dem. Men jag har alltid en horisont om minst 3-5 år framåt. Sen så får de ligga där och förränta sig istället för att pengarna ligger på sparkonto. Sen bygger jag upp en buffert så att jag har kanske 100 000 på ett sparkonto ifall det är så att jag behöver pengarna för till exempel semestern eller liknande. Och så. Vad ska man göra med gamla Castellum och Castellum BTA? Bra fråga. Jag har ju den i portföljen här så jag kan ju visa dig. Så det som har hänt är att har man ägt Castellum-aktier innan 10 maj så fick man ju någonting som kallas för teckningsrätter. Och då fick man, här nere så står det Castellum TR. Är det så att man har tecknat de här, det vill säga att man gick in med då 62 kronor per aktie för de teckningsrätterna man hade, så fick man då BTA, vilket betyder betaltecknad aktie. Så jag har här på det här kontot 92 stycken, på mitt privata konto några fler. De här handlas ju nu då, så en BTA är ju alltså samma som en aktie. Så de här ska ju handlas, och här är ett litet tips till den som sitter och handlar snabbt, trader och sådär. Här kan man göra ett liten vinst ibland om man är snabb, men det är ganska svårt just nu. För det är redan stora banker och sånt som high frequency traders som handlar på det här. Som vi ser här, JPEG, GSAG, jag vet inte ens vad det står för. Goldman Sachs och JP, kan det vara JP Morgan? Ja, det stämmer. Så om den här handlas i 102 kronor och sen så kan vi kolla på Castellum. Castellum handlades, stängde på 102,35, exakt. Så här är egentligen ett arbitrage som man säger, det vill säga en riskfri avkastning. Om nu då Castellum handlas till 102,35, då är det alltså egentligen billigare att handla en betalteckningsaktie än vad det är att köpa en aktie. För att en betalteckningsaktie kostar 102 kronor och den ger dig en Castellum-aktie, men inte en. Så att
Alla BTA, de kommer att konverteras till Castellum-aktier. Och jag tror att det är någonstans 15 juni eller något sånt där som det kommer ske. Vi ska se här om det står här. Castellums företrädesemission, lalalalala. Nej, den står inte där. Då står den här kanske. Sista dagen för handel med BTA är 5 juni. Handel i de nya aktierna som har tecknats med teckningsrätter beräknas inledas kring 12 juni. Så 12 juni kommer väl BTA att ha växlats över till vanliga Castellum-aktier. Så det du ska göra, du ska bara ligga still om du har BTA. Du ska inte göra någonting med dem om det är din ambition är att ligga kvar investerad. Viktor Andersson, jag ska till Norrpan imorgon. Norrköping alltså, kul. Tips på ställe med goda drinkar. Bocka är det enda stället jag vet. Jag tycker att Bocka är assoft ställe att gå till om du ska ha goda drinkar. Men jag tycker kanske att det är lite överskattat. Kringlund var ju där och sa att det var liksom Norrköpings bästa drinkar. Men det finns ett ställe som heter Vy. De har jättebra drinkar. VY. De är kända för en... Fan är det för någonting? Jag kommer inte ihåg. Men den är lite lik så här, Asian Post Office heter det var i Stockholm tror jag. Ja, men de gör en bra drink med ett fint skum. Gå dit och fråga. Bartendern är jätteduktig om det är den riktiga bra bartendern som är där. Sen har vi också Knäppingen som ligger ganska nära Vy. Också jättebra drinkar där. Mysigt ställe. Bra burgare. Eller helt okej burgare skulle jag säga. Men de drinkarna är också jättegoda. Så pendla gärna runt. Lagerkrantz heter de. Nej, Lagerkvist. Lagerkvist också jättebra. Lagerkvist, Vy. Som du sa, Bocka och Knäppingen. Det är bra ställen. Bra drinkar. Värt att maxa CSN-lån för att investera det. Ja, i dagsläget vet jag inte. Men det är ju jättelåg ränta på CSN. Vad har vi den på? Jag vet inte, det kan nog du. Men jag brukar ofta säga det att CSN-lån ränta ska jag googla på. 0,59. Ja, men här har du ju liksom en... Alltså, du kan ju i princip maxa CSN-lånet och slänga in allt på sparkonto med ränta. Så har du ett arbitrage där. Då kan du liksom få 3% riskfri avkastning. Så det... Investerade, jag är lite sådär försiktig eftersom att det är ju ändå pengar du ska betala tillbaka en dag. Men däremot så kan du slänga in då, du kan ju räkna på det och göra kalkylen hur mycket kan jag få i avkastning på ett sparkonto med ränta eller ränta då. Och sen så betala räntan på lånet och räkna på hur mycket du ska betala tillbaks och sen kanske investera en liten del av det. Absolut. Men det här är ju som sagt då, det är ju pengar du ska betala tillbaks en vacker dag så tänk på det. Samuel, vilka du nämner investmentbolag, vilka är intressanta för dig just nu? Investor och Lundbergs är de investmentbolagen som jag tycker är intressanta just nu. Kan du ta en snabb titt på Celsius? Vad tänker du på vid första anblick? Ja, det kan jag göra. Fy fan, vi har kört i 2 timmar och en kvart nu. Men det är ändå liksom 240 pers inne. Det är ju helt fantastiskt kul att se. Ja, shit alltså. Så jag tackar er som är med hela vägen. Vi får se hur länge jag orkar. 2,5 timme kanske. Ni får en applåd. Jag måste bolla munnen lite. Celsius var det. Celsius, är det samma som... Nej, jo. Det är fan energidrycken. Visst är det det? Celsius är verksam inom livsmedel. Ja, sportdrycker då, är det ju. Så det är lite konkurrent till Nocco. Men de har väl gått mer globalt liksom. Vi ska se brands. Och alltså energidryck. Har ni sett Monsters utveckling eller? Jävlar vilken utveckling. Och de går upp ordentligt idag. Undrar varför. 6,5% upp. Ja, men det är ju. Alla känner väl till Celsius. Konkurrent till Nocco. Hade varit kul att se dem på börsdata. Men det är amerikanskt. Jag kommer inte åt den. Eftersom jag inte har köpt... premium. Jag har glömt att fylla på. Celsius. Ska vi se om vi kan få några staplar. Nej, det kan vi inte få. Ja. Men de verkar gå back ser det ut som. Minus P-tal.
Undrar om man kan få fram någon rapport här. Release reports quarter. Har de rapporterat här. First quarter revenue 260 million, up 95%. Jesus. North America revenue increased 101%. Jesus. Ja, de växer ordentligt alltså. Kan man få fram en rapport här någonstans? PDF här. Men herregud vad mycket det var att klicka på. Då ska vi se. Celsius Holdings. Ordentlig tillväxt från ett år tillbaka i alla fall. 100% tillväxt. Jesus vilken tillväxt. Wow. Nordamerika växer fint. Internationellt inte så vackert. Men marginalen ökar. EPS positiv så att de går ju vinst då antar jag det. Som räknar jag som. Earnings per share. Så det är ju fint. Och det var väl den här är väl anledningen till att de har gått upp så mycket då. Så jag vet att det är någon på Twitter som har håsat dem lite grann. Har de varit börsnoterade så länge alltså? 2017. Jag vet faktiskt inte vad som har hänt. Men ja, trevligt, trevlig jäkla utveckling i Celsius då. Och vi kan väl se här, Monster har ju haft också en fenomenalt fin resa. Jag ser att Kat sa någonting. Monsters Ultra är nästan alla sjukt goda, så det kan vara en anledning. Ja, precis. Ja, men det här har också varit en fin resa, men jäkla Celsius ser ut att ha haft bättre resa. Galet. Jag vet faktiskt inte om det här är liksom korrekta kurser om de har varit noterade sedan 2017. Men ja, galet i alla fall. Någon ifrån Facebook som skriver så här. Jag har Länsförsäkringar Global, Spiltan Invest, Spiltan Global. Horisont 14-30 år. Vi ska starta en till fondportfölj åt hustrun. Jag funderar på Avanza Global, Avanza Europa, Zero och Avanza Hälsa. Också Sparhorisont 14-30 år. Inget annat i börsen förutom fonder. Är det okej en fondportfölj till henne och eventuellt månadsspar? Ja. Jättebra fonder. Avanza Hälsa är väl den enda som jag inte har koll på. Den har lite hög avgift tyckte jag vid första anblick. Du kan köpa många av företagen i Avanza Hälsa till en till lägre avgift. En, vad är det? 1,5% per år eller något sånt. Men den är aktivt förvaltad så jag köper att den har hög avgift. Men det funkar absolut jättebra. 100%. Så. Petter frågar, om man vill gå in i Castellum nu. Spelar det någon roll om man köper aktien eller rätten? Eller är det bättre att vänta tills efter att de konverteras? Det spelar ingen roll. Det kommer inte hända någonting med aktien. Det var 10 maj som den föll när rätterna liksom kopplades från. Så det spelar ingen roll om du köper nu eller efter 15 juni eller vad det är. Så. Vi och knäppingen. Galit, tack för tips. Ingen fara. Ha det så kul och får se om jag stöter på dig på stan så får du hälsa. Aitro, varför fokuserar du på svenska aktier? Tycker våra politiker visar tecken på negativ ekonomisk tillväxt framöver? Bra fråga. Jag har inga problem med att bara fokusera på svenska aktier för det är där jag har bäst koll. Vad politikerna säger spelar ingen roll. Men däremot så har du ju helt rätt i att de menar på negativ ekonomisk tillväxt. Vi hade ju negativ BNP-tillväxt ett kvartal här för mig och nu tror jag att vi visade antydan på positiv BNP-tillväxt. Men saken är ju den, nu när det går lite sämre, börsen har ändå gått upp en hel del. Är det så att vi en dag kommer ur lågkonjunkturen, vi är ju fortfarande bara i början på lågkonjunktur. Så precis som du säger så kan det bli mycket sämre innan det blir bättre. Men när det väl blir bättre, eftersom jag har inget beroende av mina pengar just nu. Så om 10 år, när jag är 40 bast, då kommer jag förmodligen se tillbaka på den här tiden och tänka, fan Marcus, bra gjort att du fortsätter att investera. Och det är väl det som är min inställning till det. Så är det helt enkelt. All right. Har du någon filosofi, en fråga från Lasse för övrigt, bra namn. Har du någon filosofi kring antalet aktier i din portfölj? När blir det för många och så vidare? Bra fråga. Och där har jag återigen, jag pekar ofta på videos och så vidare, men det är ju, jag har ju typ 100 videos nu på min kanal. Och här så gjorde jag ju en video som heter, du behöver inte bygga en aktieportfölj.
Och det är av den enkla anledningen att såna här frågor brukar ofta dyka upp. Att man ställer så här liksom kring hur många aktier ska man ha? Aktiespararna rekommenderar väl typ så här 10-15 i 5-6 olika branscher tror jag. Och mitt tips i alla fall till nybörjare är att stressa inte ihop en portfölj baserat på vad någon säger. Du behöver inte ha 10 aktier i din portfölj om du har 1000 kronor. Men däremot så är det sunt att ha minst 5 aktier i alla fall skulle jag vilja säga för att sprida ut risken. Jag har skissat lite på att göra en sån video kring liksom vad är risken. Om du har 2 aktier i din portfölj, då har du ju alltså 50% risk i ett bolag. 50% risk i ett annat bolag. Men har du istället 3 aktier, ja, då är det 33% risk. 4 aktier, 25% risk och så vidare. Sen går ju det här neråt. Så där måste man ju tänka på först och främst hur mycket pengar har jag? Hur mycket risk är jag villig att ta i varje bolag? Så jag brukar ju rekommendera nybörjare att sikta på 80% fonder, 20% aktier. Och sen i din aktieportfölj så sikta på att ha ett par aktier i alla fall så att du inte tar liksom full risk i ett enskilt bolag. Tack så mycket, den kostar 1,6 per år och då snackar vi alltså Avanza Hälsa-fonden. Ja, har du någon amerikansk fond som man kan köpa via Avanza som är bra? Ja, men som jag visade förut, nu kanske inte du har hängt med hela streamen här. Men i min bolagsportfölj så har jag den här. Länsförsäkringar USA Index. Den tycker jag är bra och billig. 0,2% avgift i år. Men nu börjar jag bli lite så här fundersam på om man ska skala lite i sina USA-fonder. Dels för att valutan har gått upp väldigt mycket. Sen har vi också Microsoft, Nvidia som har gått väldigt starkt. Amerikanska bolagen har gått extremt starkt. Men är man långsiktig, som du säger, 14-30 år, inga problem att ha det i ett månadssparande. Lasse, jag har 37 aktier just nu. Jag känner att det börjar bli lite många. Jag förstår det. Det är många. Men har du koll på dem så absolut. Men är det så att du vill sälja av lite så ja, men, begränsa dig och säg det. Att, ja, men jag kanske vill ha 25 aktier eller någonting. Jag ska sälja av 5 aktier. Vilka är de 5 aktierna i min portfölj med lägst potential? Kanske börja skala av dem eller någonting. Tjena Kingen. Tjena. Vad tror du om Castellums framtid? Bra fråga. Jag ser positivt på Castellums framtid. Men i kort sikt så kan det nog fortsätta bli skakigt i och med att vi har räntor och de har en del skulder. De behöver jobba ner. Men i och med att vi har gjort en 10 miljarder ny emission nu så ser jag positivt på att de kommer göra sig av med dyra obligationslån. De kommer vara nettosäljare av fastigheter i år. Vilket kommer stärka balansräkningen. Och förhoppningsvis så kommer Castellum att bli bra på sikt. Så är det. Vad tänker du kring New Wave och Torstens storköp igår och även idag var ju en trevlig signal. Finns den i din portfölj? Nej, den finns inte i min portfölj. Jag ser ändå positivt på New Wave. Jag tycker att det är intressant men jag har aldrig liksom vågat mig in där. De handlas till P10 ungefär. Jag såg väl för några rapporter sedan att den var ganska billig på rapport. Sen gick den som tåget här. Början på året gick jättefint, sen så halkade den ner lite. Jag kikar lite på den, det har snackats ganska mycket om den i Discorden och liknande. Men jag köpte aldrig någonting, vi får se om jag kanske vågar mig in nu. Men ja, jag är lite orolig för att marginalerna kommer kanske komma ner. Men Torsten har ju handlat på sig 30 miljoner kronor i aktier. Helt galet alltså, Torsten vilken stjärna. Så jag ser nog positivt på det på lång sikt i alla fall. Absolut. Gör det något att ha 2 stycken globalfonder som till exempel Avanza Global och LF Global eller kan man lika gärna satsa på en? Avanza Global och LF Global är väldigt lika varandra så det går absolut lika bra att bara köra en av dem. De är extremt lika varandra så det spelar ingen roll. Har du båda, gör ingenting. Har du en av dem, gör ingenting. Tack så mycket Kristoffer Johansson för prenumerationen. Kung är du. Ja, kära vänner. 6 minuter kvar nu. Sen måste jag fan runda av. Det här är nog den längsta livestreamen jag har kört. Och jag är så jäkla tacksam för att just du tittar. 250 pers inne.
Vi kanske borde köra livestreams lite senare om kvällarna så att fler har lust att vara med. Jag har också lovat mina medlemmar att vi ska köra en gruppcoaching där det kommer vara en lite mindre grupp. Alltså de som är medlemmar på kanalen, det kostar typ 40 spänn, så det är mindre än en dosa snus eller en drink på krogen för en månad. Nu har jag sagt det här, så nu måste jag stå för mitt ord. Så vi siktar väl kanske på nästa vecka att köra en gruppcoaching då. Där vi kör en så här Google Meet, där folk kan vara med och ställa frågor och liknande. Så är det någon som är sugen på att vara med på det, testa det, så kan vi köra det nästa vecka. Sista 5 minuterna, vi bränner av lite snabba frågor. Ställ gärna så här korta frågor som jag bara kan bränna av med typ ja eller nej eller väldigt snabb kommentar, så att vi hinner bränna av så många som möjligt. Är det någon som vill ha prioritet på sin fråga, så brukar jag säga att lägg en superchat så dyker den upp här ovanför mitt huvud. Då kan jag inte liksom ignorera den. Men som det är just nu så kommer jag prioritera korta frågor, snabba frågor, TikTok-frågor. PB, nej säger jag då, i kort sikt. Byggbranschen kommer få det tufft, inte bara just nu, men också en tid framöver. Tankar kring styrräntan framöver. Gött att vi börjat se positiv effekt på sparkonton. Tror att den kommer fortsätta höjas. Jag är dock ingen ränteexpert. Kommer eventuellt behöva att komma ner. Jag hoppas den kommer komma ner nästa år. Hej, vad tycker du om plus mikrobolagsfonden? Den äger jag. Jag tycker att det är en bra fond, men den har gått lite dåligt i år. Jag tror att det är en bra fond på sikt. Billig avgift. Jag håller mig kvar i den. Jag vet inte hur du ska göra, tyvärr. Awesome. Lundgren Skåne. Jajamän. När börsen eller portföljen går dåligt, då börjar jag snusa. Tack så mycket Filip för prenumerationen. Stämmer bra. AMF Aktiefond Nordamerika eller Avanza USA, vad tycker du? Då säger jag, utan att kolla på dem, så säger jag Avanza USA. Men jag tror att båda går lika bra. Men jag för mig att Avanza-fonden är billigare. Men spelar ingen roll. Lasse, svingod livestream uppskattas. Tack så mycket, kungar. Och ni som subscriber, tack så mycket för det. Jag uppskattar det verkligen. Jag hann tyvärr inte se vem det var. Utvecklingen av Advice Group A kommer fortsätta. Advice, jag har haft koll på den. Riktigt stark aktie i år. Men Advice A köper du inte. Köp B-aktien för guds skull. Den kostar 15 kronor. A-aktien kostar 23 kronor. Riktig nybörjarfälla att köpa A-aktien här. Den här kan lika gärna gå ner till 15 spänn för att den är lika mycket värd för dig eftersom du inte kommer att bli en stor ägare i bolaget. Kommer den fortsätta? Möjligt ja, men de förvärvar extremt mycket, ökar utspädningen av antal aktier, så vi får se hur det går framöver. Det är risk för att det här kan bli nästa Storskogen, Sinch eller liknande. Om du hade köpt SBB, hade du satsat på köp eller sälj? Jag hade sålt den i dagsläget. När tror du Avanza kommer börja med kryptohandel? Jag tror att de inte kommer börja med kryptohandel inom kort. Möjligtvis inom 2 år. Favoritsnus. Den som jag snusar. Lundgren Skåne Slim. Boom. Infineon Technologies AG. Ingen aning tyvärr. Ingen aning. Jättesvårt. Okej. Okay. Mer. Eller? Han är i kapp. Vad tycks om Axfood? Har varit högt värderat. Kan kolla på dem lite snabbt. Generellt inte någonting som jag är intresserad av. Oj, har gått ner en hel del i år. Undrar om de har fått smisk nu. Matpriserna kommer ner. Marginalerna kommer förmodligen komma ner. Ingenting jag köper. Bo Kalebsson. Bra namn, tack. Tack för allt grymt content du gör, Mackan. Tack så mycket själv och riktigt uppskattat. Vad tror du om Soltech inför framtiden? Solceller har gått väldigt bra. Det är risk för att de står på en topp. Av den anledningen så köper jag inte. Men ja, fler investerar i solceller. Det kan säkert gå bra för bolaget. Har dock ingen koll i den fundamentala biten i företaget. Så därav så håller jag mig borta. Bone Support. Har sett det mycket på Twitter, är dock inte insatt i företaget. För mig så är det för svår nisch. Och därav så köper jag inte Bone X i dagsläget.
Neobo, det är väl en avknoppning av SBB. Så risk för att det ligger lite samma där, att de får lite samma släng av kursnedgång. Jag kan ha fel här, kan vara så att jag är hjärndöd i dagsläget. Så ta mig inte på orden för det. Men nej, jag har för mycket fastigheter i min portfölj. Så därav så är det ingenting som jag tycker är intresserad av. Dagi, vad tycker du om SAS? SAS är ett skräpbolag, eller nej, inte skräpbolag, men skräpaktie. De har själva gått ut och sagt, som aktieägare ska du inte förvänta dig att få aktieägarvärde. För de kommer behöva ta in mer pengar. De bränner extremt mycket pengar, går inte med vinst. Du kommer bli utspädd som aktieägare. Spelar ingen roll om aktien kostar 3 öre. Den kan fortsätta ner eftersom att de måste trycka fler aktier för att få in pengar. Sälj SAS. Vad tycker du om OIM International? Bra bolag har jag för mig. Aktien har väl gått ganska bra. Inte några mer åsikter mer än så. Stark bolag. Väldigt stort dock. Osäker på vad möjligheten är framöver. Jag har funderat på att skaffa en kapitalförsäkring, men jag vet inte om jag kan skaffa det eftersom jag är under 18. Det borde du kunna, men kanske med hjälp av dina föräldrar. Indutrade. Bra industribolag, ägs av Lundbergs, dock ganska hög värdering. Vill du köpa Indutrade så kan du få en liten kaka av det i Lundberg-företagen som jag äger. Bra bolag annars, skitbra, men hög värdering. Svante, tankar om Hexatronic. Riktigt bra content du gör. Tack så mycket. Tankar om Hexatronic. Mina tankar är att jag är lite försiktig nu eftersom det är mycket blankare inne i Hexatronic. Tillväxten kan avta, så man ska vara beredd på att det kan vara en skakig resa framöver. Men på lång sikt så har Hexatronic en extremt god potential. Fibertäckningen i Tyskland och USA är extremt låg. Så där har de väldigt god potential på sikt. USA kommer växa på fint och Europa, men Sverige är nog ganska dött lopp. Innovative Industrial Properties. Jättesvårt bolag. Jag sålde dem för några månader sedan med en liten förlust. Ingenting som jag köper i dagsläget. Tror att de kommer ha problem med sina hyresgäster. De måste bredda sin portfölj. Hyra ut till andra än bara cannabisbolag. Ingenting jag köper i dagsläget. Stämmer inte riktigt med Neobo. Nej, jag hade säkert fel där. Tack så mycket för att du rättade mig. Vet inte om man skulle välja KF Barn eller KF. Välj en vanlig KF istället för KF Barn. Tankar om fonden Avanza Disruptive. Dyr fond. ARK Invest, Cathie Wood tar extremt hög risk. Jag skulle vara försiktig. Titta istället på innehaven som finns i fonden och köp dem själv. Fonden kan ge en bra avkastning, absolut, men en väldigt hög avgift. Jag tycker att Cathie Wood har helt sinnessjuka analyser, det de räknar på. Helt orimliga värderingar och liknande. Nej, ta det försiktigt där. Hershey's, jättegod choklad, har tyvärr på tok för dålig koll på bolaget. Så av den anledningen så är det ingenting som jag har koll på eller köper. AKBP, många som har varit på mig om AKBP faktiskt. Jag har på tok för dålig koll på det bolaget, så det är ingenting som jag köper heller. Så jag måste kolla in aktien här. Olja och gas, ja, exakt. AKBP, eftersom det är olja och gas, är ingenting som jag har kunskap om, och därav så håller jag mig borta från det. Men många anser att det här är lågt värderat och att de kommer gå fint på sikt. Så det kan säkert bli jättebra. Kaffe på det? Ja, det hade varit fint med en kopp kaffe här nu. Men först måste jag fan käka mat. Jäklar vad hungrig jag är. Tack så mycket för det. 2 timmar och 33 minuter. Nils Wikström, hur ofta har du live? Jag har live varannan torsdag. Så nästa torsdag. Eventuellt ibland så kör jag spontanare. Men varannan torsdag. Så nu blir det då inte 8:e utan 8 plus 7. Vad fan är det? 15. Så det borde bli 15 juni som jag kör min nästa livestream. Lägg in det i kalendern. Spika det. Eller slå på notiser. För jag är ofta jättedålig planerad. Så jag lägger ofta ut streamen typ en timme innan. Hade varit kul från Ulf Stark. Hade varit kul om du körde någon Rate My Portfölj. Där vi skickar in portföljerna så får du hissa eller dissa. Jättebra idé. Felix Nordqvist har gjort det här sjukt bra. Jag är sugen på att sno hans idé.
Så vi kommer absolut köra den här. Gå in och följ mig på Instagram. Kanske skicka era portföljer redan på Instagram så kan jag planera för att göra en sån video. Följ mig där. Instagram, Spara Cash heter jag där. Bra stream idag, skriver Kat. Tack så mycket alla ni guldmänniskor. Fantastiskt fina, underbara jävlar som älskar pengar och vill bli rika. Ni får en fet applåd. Och nu måste jag runda av här och käka innan jag dör. Så tack så mycket. Vi byter till helskärm. Och ja, fantastiskt kul att ha dig med mig under 2,5 timme. Alla ni som har tittat. Gå med i Discord-servern. Ligger länk i beskrivningen. Skaffa konto på Lysa, gärna med min länk i kommentarerna om ni vill stötta mig och uppskattar att jag sitter här i 2,5 timme och tjatar och att min hals håller hela vägen. Tack så mycket för att du har tittat. Och nu ska jag dra in lite tack-kommentarer. Kalas stream. Ville. Ska vi köra en sån Börspodden? Hej då! Eller ska vi köra en Felix Nordqvist och bara sitta tyst här nu och se ifall det är någon som är kvar. Tack för en kanonstream med bra nytt info. Trevlig kväll och smaklig spis. Jag har ju matlåda här så vi kanske ska vara kvar. Nej, skriver någon. Kul stream. Tack så mycket, Alex. Och ja, nej, men vi rullar väl, fortsätter att rulla. Får vi se ifall det någon kanske, vi kanske tappar ljudet här nu, men ni får ni se mitt feta arsle och mig öppna kylskåpet. Åh, jag har ju glass i frysen. Åh, vad gott. Jag har lasagne också. Vi kanske ska ta lasagne först. Ja. Det får bli efterfest här nu i, jag vet inte ens om ni hör mig fortfarande, men det får bli en liten lasagne i alla fall. Kanske blir det en liten så här efterfest lasagne. Vad har vi i den här mikrolådan då? Där är den. Vi ser hur många som är kvar. Det var 250 tittare, så vi får se om det är några kvar här nu. Jag hade ju kunnat ta med mobilen, men jag pallar inte. Bulkmagen. Kung, skriver Oscar. Härligt. Kör en timme till. Gå inte, skriver Default. Jag behöver ett tips. Kul stream. Tack så mycket. Ja, 190 pers kvar ändå som vill se mig äta lasagne. Kom in nu. Kan du repetera allt jag har sagt? Ja, 2,5 timme. Du har lite att ta ikapp. Om du kör på 2x speed så tar du den på 1 timme och 15 minuter. Jag är 13 år och min mamma vill inte att jag ska ha aktier, men jag vill ha det. Jag har lyssnat på Avanza på den. Kan du ge mig tips på hur jag ska övertala henne? Ta med din mamma och titta på YouTube-videos med henne. Ironi. Nej, men säg till morsan att det är klart du ska ha aktier. Men börja med fonder kanske. Köp lite spiltan investmentbolag och sådär. Den rumpan skämtar man inte bort. Så kör twerkfest här du. Ja, snyggt. 187 personer får se mig twerka live, vad roligt. Ja, det är några som har dragit i alla fall. Men nu när man rullar kan man ju lika gärna rulla. Lasagne och twerk. Snyggt. Jag undrar om jag kan dra in en sån här. Vi kan se ifall det blir lite hula bandola. Det kanske är någon som vill komma in. Vi kan testa den här eftersom jag ändå har den. Shake that ass for me. Det ligger en länk i chatten nu. Om någon vill hoppa in i livestreamen och prata med mig så gör jättegärna det. Jag la en länk i chatten i alla fall. Så klicka på den och man måste ha kamera. Så tryck. Nu är lasagnen klar. Får vi se om någon hoppar in i alla fall. Klicka på länken. Vad trött jag är nu. Herregud. Kanske skulle köra en sån här 24-7 livestream istället. Bara livestreama hela dagen. Fan vad gott det ska bli med mat. Mukbang blir det nu. Herregud. Lasagne mukbang. Okej, lite salt och peppar. Det är viktigt. Tack för den som prenumererade. Jag ser inte vem det är. Men tack så mycket till dig. Ska man köra lite ketchup nu? Bara för att jag är så extremt hungrig. Unna sig. Synd att slänga ju. Lite ketchup. Så.
Undrar om det är någon som kommer in. Jag hör ju oftast om det är någon som kommer in. Cat, du kan väl vara snäll och klicka på länken och hoppa in. Snacka lite. Oh. Oj. Kom det in någon? Nej, det var jag som tryckte på något. Fan, vad gjorde jag nu? Main. Jag råkade byta kamera. Där. Så, nu är jag tillbaka. Hans innehav står på det. Det går ut för nu. Ja, det går fan ut för. Vi måste spotta ut den här. 180 pers som vill se mig äta lasagne. Så vad roligt. Kul. Ja, nu kan jag ju brassa på med frågor här nu då. Det får bli lite afterstream liksom. Men som sagt, det ligger en länk i chatten. Klicka på den och hoppa in. Då kommer man in live i streamen. Aj. Det var varmt. Vill ni se min lasagne? Så här ser det ut. Oj. Fan vad jag kladdar nu. Det är min fina sambo som har gjort den. Syn och slänga ju. Man, vi måste ha lite disco nu bara för det. 180 pers som vi ser mig äta lasagne. Så det är ju helt sjukt. Mukbang 24-7. Lätt alltså. Lätt alltså. Är det Karins? Nej, det är inte Karins. Det är en hemmagjord. Ketchup på helvete mackan. Ja, men vad fan. Måste unna sig ju. Syn och slänga ju. Jag är på Hemköp. Men varför kommer ingen in för? Är det ingen som vågar joina? Gå in på den här länken nu. Och så kan jag få lite någon att prata med. Jag vill gå tillbaka och höra vad du säger om Hexatronic. Stäng av! Sluta nu! Du får köra en ny ruta. Så du spelar mig två gånger. Så har du Hexatronic där. Och så har du mig äta lasagne här. Det är liksom som att umgås med två av mig. Det är ju typ det bästa som finns. Eller hur? Oj, fortfarande live. Blir det efterfest? Ja, ni får köra efterfest utan mig nu. För att folk vill tydligen... Det är tydligen 190 pers på en fin sommardag. Som vill se mig äta lasagne. Så jag ska äta upp den här lasagnen. Och sen kanske vi kör Discord efterfest. Kan du snälla tugga mig upp en mun? Nej, jag har fått lära mig att man ska inte göra det. Det är fult att tugga mig upp en mun. Det blir såhär... ASMR ser ut. Nej, skojar bara. Förlåt. LVMH-tankar. LVMH, det har ju håsats fritt också på Twitter och sådär. Och de har ju gått upp jäkligt mycket. Stabilt bolag, fina varumärken. Klara sig förmodligen i lågkonja. Föll lite här nu för ett tag sedan. Men jag vågar inte köpa dem. Jag är för feg. Jag gillar inte att köpa sånt som har gått upp för mycket. Förutom Hexatronic och Sinch. Och SBB. Tänk om du får mer tittare nu när du börjar med mukbang. Nej, det faller lite, ser jag. 160 tittare är det nu. Ja, men jag kanske ska börja med sånt. Hey yo, är vi live? Jag missar alltid live idag. Vi har kört i 2 timmar och 43 minuter, så du har lite att se i kapp nu. Nej, det är inte Karins lasagne för guds skull. Det är en hemmagjord lasagne. Fan, tjena kingen, tjena slamsa. Gogo godis i Eksjö. Legenden. Vågar inte hälsa på mig. Har ingen kamera, annars hade jag joinat. Men det går bra att joina med mobilen. Flasha lasagne, men jag gjorde ju nyss det. Du får scrolla tillbaka lite, för jag hade bara en halv lasagne kvar. Så att nu är det slut nu. Åh, vad gott det var. Fan, jag är fortfarande hungrig alltså. Tur att jag har en matlåda till. Det har varit en dum utelunch idag. Så jag fick spara mina matlådor. Åh, nu växer du. Nu kommer du fler istället.
Vad fan? Hur kan någon överhuvudtaget köpa SBB nu? Ja, det är en bra fråga. Samplex, tjena kingen. Tjena. Har lite svårt att lyckas visualisera hur jag ska fördela in mellan innehav samt hitta nya aktier. Några tips. 80% fonder, 20% aktier. Och bland aktierna, försök ha men åtminstone 4-5 stycken. Hitta nya aktier, men screena på Börsdata. Hur räknar man ut skatt efter jämkning? Ja, den har jag ingen koll på. Men förlåt Gustav, jag kommer strax. För nu har jag ätit upp den här lasagnen, så nu måste jag fan dra alltså. Skulle du säga, håll på amerikanska fonden nu när kronan är rekordsvag. Gått 102% plus. Jag håller i mina i alla fall, men känner väl att det har gått upp mycket som du säger. Mm. Oj, lasagne rap influencer. Är han rappare nu? Ja, nej, nu får det fan räcka alltså. Fantasma Games. Ja, jag höll koll på dem. Men 200p alltså. Åh, nu kommer det någon. Nu måste vi fortsätta köra här. Här har vi han. Ossi in the house. Hallå. Tjenare. Tjena. Du får stänga av på live som du har ljudet där. Annars ekar det. Så. Fan vad kul. Berätta ja, men. Hör du mig? Ja, jag hör dig. Bra, berätta, vem är du? Jag heter Oskar. Jag bor i Forssell utanför Värnamo. Utanför Emmabod? Nej, vad sa du? Värnamo? Värnamo. Värnamo? Jag bodde ju i Emmabod ett tag, så det är inte så långt ifrån. Nej, nej, det är det inte. Kul. Ja, var är du på utställningsresan då? Va? Men det är bra, tack, med mig. Jag är fortfarande lite hungrig alltså. Hur är det med dig? Ja, det får... Jo, det är bra. Ja, men berätta, vart är du någonstans på investeringsresan? Ja, vad är jag? Just nu så ligger man och väntar på att allting ska vända. För jag har köpt lite för mycket SBB, så att ligger rätt mycket back där. Aj, aj, aj. Ja. Vad känner du där då? Som man läser lite på typ DI och Aftonbladet och sånt. Mest DI, så verkar som att alla är insatta på att det kommer kursa. Men det tror inte jag faktiskt. Eller det är 50-50 där på den frågan om det ska kursa eller inte. Mm. Men, jag har lite svårt att se att det ska kursa ändå, men däremot så är det ju skakigt, absolut. Ja, det är det. Så att, men jag tror det kommer återhämta sig. Det är bara att de sitter, alltså, börjar ta tag i problemet innan det verkligen är för sent. Mm. Typ som Castellum gjorde med sin nya emission. Kanske de kanske skulle göra samma tankar där. Mm. Vi får väl hoppas på att de kan lösa det på något sätt. Måste ju ta in pengar eller att de blir uppköpta eller någonting. Så. Se att du har en följare här. Andreas Ståhl, Forsheda Ossi. Cheers från Värnamo. Hallå, hallå. Ja, kul. Vad har du mer i portföljerna? Jag ska se här. Jag har... Jag måste fan logga in här med. Jag ser inte upp svinn här nu. Är du kvar? Ja, det är gött. Ska se. Fan, måste du skanna här. Det alla stackare som har gått ur livestreamen, de missar det bästa här nu. Vi ser här. Jag jag har lite, jag har Investor som grund. Mm. Vad fan har vi det? Innehav, där har vi. Jag har ju då Investor som grund. Sen är lite fastigheter och industri, finans. Så är det lite Husqvarna och
Nibe. Husqvarna måste man ju ha om man är därifrån du är. Ja, det måste man ha. Ja. Och Electrolux har jag med. Nu försvann han. Får se om han kommer tillbaks. Nu! Där, nu är han tillbaks. Så. Nu, ska vi se här. Jag har ju både Husqvarna som vi sa där då. Sen är det lite vitvaror, Electrolux. Nibe, en av de jag äger med då. Fint. Och sen kör man lite bank, Swedbank då, deras aktie. Sen Volvo, Volvo B och Volvo Car. Just det. Så att det är det låter blandat, som en lite stabil portfölj ändå. Ja, ja, det tycker jag. Lite stabilt, men det är bara den här SBB, den är inte roligt att titta på nu. Längre. Nej, den är jobbig alltså. Jag förstår ja, det. Ja, den är sjukt jobbigt, men jag hoppas på att det vänder nu framöver här. Men hur gör du då? Hur tänker du? Ligger du bara still eller snittar du ner dig eller vad gör du? Nej, jag fyller på lite ibland, lite varje då, vad jag känner för. Så någon månad kan det vara att jag fyller på i Investor och sen kan det vara i SBB eller Husqvarna. Det är lite vad man känner för. Annars lägga lite, annars om inte jag vet vad jag ska slänga in pengar på, så slänga in på en sparkonto med ränta då. Så det är i alla fall att fortsätta växa lite. Ja. Vad jobbar du med om man får fråga? Jag jobbar på Delex Teknik. Bockar järntråd. Jag är mycket till fordonsindustri då. Sitsar och sånt. Sen gör vi lite till Babybjörn. Det är en av våra stora kunder. Vi gör den här som heter fjärde. Ja, det är en sits du sätter barnet i som ska den fjädra av sig själv. Så, okay. Så gör vi själva trådstommen och bockar det röret då som sitter i. Mm-hmm. Ja, sen har vi vår egna varumärke, den här Toflex redskapshållaren då. Så du har haft med någon video där. Jasså? Ja, det är vår egna varumärke som grundaren till företaget har kommit på. Ah. Fan, så det får du ta fram om du vet vart jag har visat det någonstans, då får du nog visa det. Jag har inget minne alltså. Det var nog fast när du inredde ditt kontor. När jag inredde mitt kontor? Ja, det var på kontoret. Det var en gammal video. Ja, det var gamla kontoret alltså. Ja, du hade hängt upp en sån hållare då. Ja! Just det, ja. Ja, men jag tror jag fattar. Så det är den redskapshållaren som du kan hänga upp sopkvast och sånt med. Men var det du som skrev det till mig på Instagram eller att de var bra att du... Ja, det kan ha varit jag. jag ska hämta den, jag tror jag har den här. De här jäklarna. Ska vi se här. De här? Jajamän! Det är ju den hållaren. Så vi gör ju hela produkten då. Just det. Så vi gör ju... Men det är vår gamla hållare då. Så vi har en ny produkt på väg som har börjat lansera nu som heter Toflex One. Just det. Så det är ju lite... Där skulle du kunna tätta typ vilket redskap som helst i den. Och den sitter kvar istället för att ha tre olika storlekar på dem. De här är skitbra alltså, för den som inte vet det. Så man sätter dem bara, skruvar in dem i väggen. Jag tejpade ju upp dem.
Ja, det går så, lika bra. det går ju, men vissa saker ramlar ju ner. Men skruvar man upp dem, det sitter ju som järnet och det är ju perfekt. Alltså, det är ju så underskattat när man har litet space och sätta grejer på väggarna. Gud. Ja, så får man ordning och reda på sina grejer där. Exakt. Med nya hållaren då så kommer det vara en liten, du får ju en sån skena med aluminiumskena då till det. Om man köper till. Så du kan klicka fast dem. Men sen finns det att du får en liten skena som är lika stor som själva hållaren då. Så du skruvar fast i väggen då. Så du kan knipsa fast den där. Så att Snyggt. nu gjorde jag ju reklam då, men jag nu bara förklarar det lite så för det, hur Nej, det det är funkar då. ingen fara du. Vi kan ge så mycket reklam som möjligt dit, tycker jag. Ja. Det är värt. Ja. Så det är ju värt att köpa det om man vill ha ordning och reda på sina grejer. Ja, men precis. Det är ju. Så att, Har du ja. några fonder då? Ja, det har jag lite. Det har jag ju på den bank, lönekontosbanken då. Eller banken jag har då. Och där har jag ju två stycken Spiltan-fonder. Eller tre Spiltan-fonder. Då är det Spiltan Global Fond och sen Spiltan Aktiefond och Spiltan Snyggt. Småbranschfond. Sen har jag en tungbaserad mot USA då, Storebrand. Det gamla SPP. Den mot tungro mot USA. Sen är det ju USA egnas Robo, vet du, Swedbank Robo Global A6, vad det heter. Och sen deras robot ny teknik då. Just det. Så att med, ja, sen har jag lite där och sen har jag pensionssparande också med någon liknande fonder. Men du får traditionell tjänstepension och sånt. Är det liksom, får du välja fonder där eller har du klassisk depå eller hur ser det ut? Ja, det klassiska AFA Sofa. Just det. AMF Sofa där. Sen är det ju, ja, det är den då. Sen är det ju den traditionella Pensionsmyndigheten. Där är ju mestadels bara Sofa. Annars har jag valt lite egna fonder där med då. Nu kommer den tredje här. Vi får se vem det är. Är ju Zlatan. Är det Zlatan? Tjena, tjena. Tjena, Hallå, tjena. Är det hallå. Samplex? Jo, så Trevligt. Klart Kör det. med OBS-kameran också. Snyggt. Du får Ja, men jag har inte ingen slänga upp kamera på något datorn. dumt här nu. Men välkommen in i streamen då, Samplex. Du får berätta lite vem du är. Ja, tackar, tackar. Jag är Alexander, någon random snubbe långt upp i norrländska skogarna. Håller på med aktier sedan 2 år och ligger plus minus noll hela tiden. Jag lyckas inte komma därifrån. Alltså, det går inte. Du lägger alla dina pengar på soppa, har jag hört. Nej, jag försöker slänga in på börsen, men det går ju åt helvete då. Du fick en fråga här i chatten. Vad har Samplex för EPA? En Passat B608. En går fin fint. Oj, oj, oj. Aj, aj, aj. Jag tror du var Volvo-raggare. Nej, för fan. Orka dra och skruva hela dagarna alltså. Ja, det är inte så farligt. Nej, men alltså varenda dag. Min kompis han Volvo, han blev av med den i typ månad för att det var något fel på soppa, insprut och vad det nu heter. Jaha. Jag orkar inte med det alltså. Ja. Kul att vi Men gick jag har från lite. investeringar till EPA-traktorer Ja. Investerar i olja alltså. Vi behöver mer olja. Mer olja säger du? Exakt. Vilka Mer bolag olja då? åt folket. Vad sa du? Vilka bolag då? Nej, jag hör så dåligt. Jag måste höja volymen. Ja, vad sa du? Ursäkta. Vilka aktier? Vilka bolag? Oh, bra fråga. Alltså, så länge det är olja. Det spelar ingen roll. Vilka som? Exakt. Nej, jag skojar bara. Men jag har en liten fråga i min portfölj här. Ja, men gör det. Kör.
Alltså, tidigare så ligger jag hela tiden plus minus noll. Alltså, det går ingenstans. Och jag vet inte hur jag ska göra. Jag funderar på att ta in lite nya bolag. Ja. Så, vad heter det? Intel och Google eller Apple. Och sen, så här, ja, men, lite feedback. Och det var ju så här att för den som inte känner till det så har ju Samplex varit en medlem sedan tidigare. Och väldigt långvarig medlem, och det är jag väldigt tacksam för. Och då pratade vi mycket om din portfölj. Och jag vet inte, du får stoppa mig här nu ifall jag liksom outar lite för mycket. Men jag har ett minne av att du liksom roddade ganska mycket i din portfölj. Du ville gärna köpa och sälja, sålde någon och tog in något nytt. Och stämmer det? Halvt i alla fall. Mm. Det var mycket att hitta nya aktier och sen bara fortsätta köpa ner, men jag hade inte verktygen för att hitta nya aktier direkt, så alltså det var det som var problemet. Mm. Men det låter ändå lite som att ibland så vill du köpa de bolagen som går upp. Nej, jag köper det jag är sugen på. Jag har hört någon bra att fortsätta köpa. Vad har du i portföljen nu då? Industrivärden, Avanza, Investor, Atlas Copco, Orkla, Europris, Revolution Race, Copperstone och lite fonder. Ja. Men det låter ändå ganska sunt, tycker jag. Att du ligger plus minus noll, det är ju lite så här, det är lite tråkigt att det är så. Men ibland så är det ju så, tyvärr. Eller så kanske det är dina Avanza-siffror som visas fel. Nej, utvecklingen start 100 spänn minus. Och för 2 veckor sedan var det plus 50. Det ligger alltid där kring. Men du får väl sluta tanka så mycket då. Ja, men jag försöker, men raggen måste gå. Ja. Du är underbar. Du får be de andra pröjsa för bränslet då. Ja, det kan man göra. Det kan man göra, men då blir man utstirrad. Nej. Nej, men det är väl klart att du ska ha betalt när du kör. I och för sig. Men det är så svårt att fråga om pengar då. Man frågar inte om pengar, det är en självklarhet. För oss som är smålänningar, för mig och Ossi, så är det självklart. Vi vet. Ja, vi vet hur det är. Oh ja, då är det självklart. Jäklar vad dyrt det blir när man uppgraderar från EPA till raggabisen. Fy fan. Soddan fråga om du har Peter-dialekt. Nej. Lite högre än Peter. Lite högre. Lite högre. 5 timmar typ. Ja. Och jävlar, nu kommer jag bli doxad. Aj då. Ja, kul. Nu rallar vi över 3 timmar här. Jag såg att Manfred, den kändisen, kom in och fråga hur sen är jag? Ja, du är 3 timmar sen. Fråga, hur fan orkar du köra så länge? Ja, det är en bra fråga. Ja, jävligt sent. Ja, det är frågan om vad kör Manfred Allansons i sin portfölj. Det var roligt att höra. Om han, ja, det hade varit kul. Håller på med. Vi lägger den här länken i streamen igen, så ska vi se om Manfred fortfarande är kvar och kollar, så kan ju han hoppa in här. Det hade varit roligt att få med han. Andreas skriver här, vi är ju snåla, hur går det ihop? Vi är inte snåla, Andreas. Det kallas ekonomiskt sparsamma. Det är 2 olika saker. Ja, det är 2 olika saker. Pappa har lärt mig, vi är inte snåla, vi är bara ekonomiskt sparsamma. Ett annat ord för snål. Nej, du för helvete. Åh, oh, shit. Förresten, ja, men Samplex, ja. Hur bör man fördela sin lön sen? Jag kommer som att jobba i år och då får jag ungefär, om jag räknar rätt då, 24 efter skatt. Jag vet inte hur mycket jag ska fördela mellan sparkonto, spendera och aktiefonder. Fråga Ossi som har en traditionell lön. Vad gör han? Jag tänker som både Marcus och Felix Nordqvist säger, att spara minst 10% av din lön.
som grund. Men sen nej, men du är ung fortfarande. Du är inte som vi som är, jag och Marcus som inte bor hemma längre, så vi måste betala utgifter och sånt. Så jag hade lagt undan lite extra. Kanske minst hälften av lönen på sparande. Kanske lite fonder, aktier och sen lite nöje om du skulle tänka åka senare ihop på året på resa, att lägga det på sparkonto med ränta då. Ja, men det låter ändå vettigt. Tack. Lägg undan lite till soppakontot och sen lite Nej, nöjeskonto. det försvinner så snabbt. Ja, nej. Nej, men jag hade faktiskt en strategi, eller jag kör fortfarande med den ibland, och det är så här. När jag får lön så tar jag en månad och så snålar jag. Och sen så när nästa lön kommer, då försöker jag ha så mycket kvar som möjligt av den tidigare lönen. Och det som blir över där, efter alla utgifter, de åker rakt in på Avanza. Och sen så har jag lite i buffert såklart. Så man har ett mål om att ha en liten buffert. Och den bufferten kan du använda till soppa och biobiljetter och nya, jag vet inte, ny gaspedal eller någonting. Och sådär. Så du får känna efter lite själv. Antecknar Mentalt. du nu Jag kommer ihåg. Men sen har du några fler tips utöver det på hur man ska hitta nya aktier? För jag vill gärna röra mig lite mer mot USA. Jag sprider mina risker lite eller? mer. Så det jag tänkte göra det var att ta in några teknikbolag, typ Intel och sen vad till. Och sen gärna något amerikanskt tillväxtbolag eller liknande. I alla fall den. Ja, jag tog lite inspiration, typ gå in på någon fond och kolla innehavet och ta lite inspiration därifrån. Där brukar de ha, om du tänker techbolag, då finns det ju typ aktier med, eller fonder med techbolag i som man kan ta inspiration av. Man köper det själv. Men sen är ju den här valutakursen också, man får tänka på. Och är det en utdelningsaktie så kanske du ska köra på en kapitalförsäkring för att få tillbaka den här källskatten då. Men jag har ju en kapitalförsäkring och ett diskonto. Ja. Nej, men Jag tack bara för tipsen. myser här för det känns verkligen som att Ossi har lyssnat på det jag har sagt. Shh, jag kollar Google. Soddan skriver här till dig. Tipset är att hålla sig till Norden. Sen kan man ha globala fonder. Det är enklare att hålla koll, hitta info och så vidare på nordiska bolag. Jag håller med där till viss del. Jag tycker ju också, jag har ju gett mig in lite i amerikanska ibland. Men det är lite köttigare att hålla koll på dem. Ja, men lite amerikansk kommer väl ändå ha. Fy fan, klockan är 8:30 nu alltså. Ja, dags att gå och lägga dig då. Ja, det är ju det. Det blir inte mycket kvar till tandborstning. Herregud, jag har varit Nej. här i 12 timmar nu. 3,5 timmar. Fy fan. Jag ska med och käka nudlar. Det finns inget bättre. Ja, det hade behövts tror jag. Den där lilla lasagnen räckte inte. Manfred Erlandsson Nej. skrev ju i chatten ju. Just det. Han får ta joinen nu. Ha, fan vad läskigt att dela med sig av sin portfölj. Min bästa aktie är Apple som jag köpte 2018 som är upp 240%. Den är inte dålig alltså. Den är grym. Jävlar. Riktigt Ja. bra. Han får en sån här. Sprängde jag hörlurarna Jo. Nej, det är lugnt. nu? Per skriver, USA är överbelånat, stor risk. Ja, det är sant. Staten är ju överbelånad. Absolut. Men frågan är hur mycket det påverkar företagen då? Jag tror nog att även om de har ju haft extremt mycket skulder länge så hoppas väl inte att det påverkar amerikanska bolagen allt för mycket kanske. Har ni någon tanke om det? Skuldsättningen i USA? Jag håller inte så bra koll på den. Vad är det egentligen som hände där? Nej, jag är inte så insatt i det heller. Jag bara hörde att de skulle höja det här taket. Lånetaket då. Så att, ja.
Det lär ju bli en 08 igen då. Med rasande, ja, börsen rasar och fler blir arbetslösa och sånt. Det var så vi får hoppas på att det inte blir så. Nej, man vill inte hoppas det, men alltså det känns som risken är inte långt ifrån stor att det kommer hända. Mm. Så det är ju, sen nu då är det viktigt att man tänker lite på vad man gör av sina pengar. För att inte hamna i det här träsket att inte kunna betala sina räkningar i tid och kanske bli av med jobbet och få leva på A-kassa. Att man fortsätter spara som man gör, men att du kanske lägger undan extra lite på sparkonton så du kan plocka pengar när du behöver då. Nej, men det tycker jag är jättesunt, jättebra sagt faktiskt. Är det så att konjunkturen blir riktigt ordentlig här nu, då kan det ju vara så att folk blir av med jobb. Och då är det ju alltid väldigt bra, som du säger, att ha lite extra på buffertkontot då. Ja. Sådan skriver där, budgetera Excel, alltid 3 månadslöner i buffert. Och det är sunt. Ja. Ifall shit hits the fan så va? Ja, eller som att man får ju tänka på sina utgifter. Kanske man får inte vara sån, men sina flickvänner brukar vara dyra i drift. Så att man får strypa av det och dra snarare då. Åh, oh, shit. Det får ligga på nöjeskontot. Ja. Vi fick en fråga härifrån Default. Är det inte smart att investera i stora investmentbolag som BlackRock? Har ni tänkt något kring det? Nej. Egentligen. Man behöver inte göra någonting själv då. Det är bara att de gör allting. Men det är tråkigt. Mm. Det är det. För mig i alla fall. Ja, men det är ju så. De är väldigt stora, det är ju det. Men jag tror ju absolut inte att det är någon dålig investering i BlackRock. Jag för mig att de har... men det är väl ett bra bolag som har handlat sin rimlig värdering. Sådan ska jag vara. Oss är flickvänner i plural. Så, det kan väl hända. Nej då, jag har en. Nej, det är lugnt, jag har bara en. Hon är tyvärr inte, hon är inte så dyr drift. Det är tvärtom, det är jag som är dyr drift. Är inte BlackRock som typ äger halva börsen nästan? Jo, stämmer bra. Ja, det var rätt billig att köpa. Hur billig? Jag försöker, ja, måste plugga in. $670. Oj, väldigt billigt. Ja, det. 60% av min portfölj. Stabilt. BlackRock. Ja. Måste kika in här. Ja, $670. P20, inte så farligt. Nej. Undrar om det finns en tracker på den. Utdelning var tredje månad, kaching. Oj, oj, oj. Ja, höjer utdelningen också ganska fint sen 2019. Ja, det är lite som Castellum. Om man tänkte så, de höjde lite varje, alltså... Lite varje år så att det... Ja, precis. Det var en trevlig utdelningshöjning ett tag där i alla fall. Ja. Manfred kommenterar också, mitt sämsta köp som jag inte sålt av än är Beyond Meat som är ner 90%. Stamilt. Jag fick en fråga från Nicoletti. Vad är RSI? Något med snabba daily trades? Vet i fan. Ja, men vi ska se. Oj, nu kommer den prenumeranten. Tack så mycket. Vi ska se om jag kan få in den här. Oj, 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 där kom den in. Nu syns den i skärmen. Här är RSI. Nu är den rakt ovanför oss här. Och RSI betyder ju då... kan jag göra så? Det betyder då om du ser den här sträckade linjen under grafen. Det är ju att när den är över 70 så betyder det att aktien är överköpt. Och när den går ner på 30 så är den översåld. Så traders säger då att en aktie är
köpvärde den är på RSI 30 och man ska sälja den på RSI 70. Det är ju den korta förklaringen till vad RSI är för någonting. Sitter ni och kollar någonting på RSI? Nej. Nej. Kollar ni på Moving Average någonting? Ja, lite grann, men inte så att jag följer det, men det kan ibland vara fint att ha det som ett och luta sig mot ifall det är så att jag är på väg in och ska köpa någonting. Att MA då, Moving Average, att det ser bra ut, helt enkelt. Jag läste i en av aktieböckerna jag lånade från biblioteket att om Moving Average är högre än aktiekursen så kan det vara något fel på aktien, för jag äger en aktie som är det. Så jag börjar bli lite fundersam. Ja, men den kommer ju aldrig kunna förutspå vad som ska hända där. Men däremot så finns det vissa traders som förlitar sig på Moving Average då, eller glidande medelvärde som det heter. Och då finns det ju en klassiker, och det är ju när MA50 korsar MA200 uppåt eller neråt. När MA50 korsar 200 på uppsidan så är det ju positivt, och tvärtom då på nedsidan. Jag läste någonting att det var att varför vill ingen köpa aktien ifall den är undervärderad och kursen är under snittkursen på 200 dagar. Ja, det var något sånt. Mm. Är det något man har missat då eller? Jag har faktiskt inget bra svar på den frågan. Jag är för dåligt insatt på teknisk analys för det här faktiskt. Nisse kommenterar här. Absolut, använder som ett verktyg, men enbart som ett verktyg. Ja, precis. Att man inte ska liksom ta ett investeringsbeslut på det. Men kära vänner, nu är det nog fan dags för mig alltså. 3 timmar och 16 minuter. Nu måste jag fan runda av här, tror jag. Gå och ta en riktigt stor bira. Ja, det får du med. Men det var förbaskat trevligt att ha er med mig precis som gäster här nu. Det var ju kul och funkar ju bra. Jag trodde det skulle bli ett ordentligt inflöde. Nej, jag trodde inte det skulle bli katastrof. Det är alltid bra när det kommer in någon. Men det kan bli katastrof. Men jag tror inte det. Nej, det blir det aldrig. Så det här borde vi göra mer. Jo. Det var Gustav som tvingade mig. Så jag tycker du kan skylla på honom. Ska tacka Gustav. Eller skylla på honom. Landberg, skriver det. Är det här nya voice-chatten? Ja, det får bli efterfest här på streamen istället. Börja live i 24 timmar. Ja. Någon gång ska jag nog fan göra det. Kanske inte 24 timmar, men 12 timmar borde jag klara av. Ja, nu har du lovat. Ja, nu har jag lovat. Då får jag göra det. Och sen så... Det gäller att... Ja, fortsätt. Nej, kör du. Nej, men det gäller ju att folket kom in och är med i streamen. Alltså, det är tråkigt att sitta där ensam. Och inte, som många ställer frågor och skriver. Ja, men lite så är det ju. Det är väl det som jag tänkt också. Att det hade varit kul att streama typ en hel dag. Men... Kommer jag hit vid 8 på morgonen och så kör jag igång en stream, så är det ingen som kanske hoppar in för att alla sitter på jobbet eller någonting. Ja. Ja. Ja, kära vänner. Jag ser att chatten tackar och har tröttnat. Så tack så mycket för att ni alla var med den här fina efterfesten. Nu stänger vi av den här skiten. Tar vi kaffe på det? En kaffe på det, ja. Och sen nu. Ny stream sen. Ja. Ja, nej, vi hörs då. Ha det gött. Ha det gött. Hej.